Jag tänker direkt på svenska Jerry Lewis och hans Stonke Gonke Shui. Jerry Lewis, vem är det? Nej, Jerry Williams. Tack. Jag tänkte vem fan är det pratar om? Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Nu är vi på djupt vatten här för en gång på Hell or High Water. Och vi kan ju först berätta att Johan Wallin har gjort en återkomst igen. Han ska vara med och recensera. Han tyckte det var kul sist. Ja. Och han klarade sig galant, fast vi var lite nervösa vi andra. Men Roger, han får träna lite till. Ja. Eller var det så? Eller var det att han inte kunde idag? Han kunde nog inte. Han jobbar, tror jag. Nej, officiellt är det att han får plugga lite till innan han kvalificerar sig till det här. Ja, absolut. Så är det. Men vi andra, vi har tagit oss an en klassiker, tror vi i alla fall, eller så. Det är att Catman är tillbaks efter ett antal år, var det 18 år eller något sånt där som han är tillbaka? 17-18 år ungefär. Så att, och 80 år gammal fyllde han vid skivreleasen, eller dagen efter skivreleasen också. Så att vi har tagit an oss hans nya skiva som heter Peter Criss. Så att, vad tycker ni om att det har gått så länge? Om vi börjar med den biten. Nej, men efter den senaste alstret som vi lyssnade på och som finns som ett avsnitt på Let Me Know så tänkte jag att det behövs inget mer. Var det så illa? Ja, den var riktigt dålig. Men vi hittade ju någon god bit på den i alla fall. Ja, det var långt mellan. Eller har du ångrat det här? Eller var du lite för blödig? Eller? Nej, men jag tror att det var någon lugn låt som jag tyckte var ganska bra. Men generellt var det ju en bedrövlig skiva, den här One for All, eller vad den hette. Ja, One for All. Ja. One for All. Ett fult omslag som attan. Nej, det var inte bra. Så att jag tänkte inget mer. Men jag tyckte när jag hörde den här skivan att den är bättre än den senaste. Det får jag säga i alla fall. Han har ett bättre avtryck den här gången. Ja. Okej. Men Bernt hyllade ju One for All väldigt mycket. Gjorde han? Ja. Ja, det måste jag tydligen ha gjort. Det är ju som så att en inspelad podd ljuger ju aldrig, så att då måste det ju vara så. Ja, du hade ju nästan med den till den här berömda ön. Som du kunde tänka dig. Du var där nästan med valet och kvalet att den här kan vara bra på stranden. Jag måste ha stått där vid relingen och funderat en stund och sen, jag tappade den. Men om vi ska vara lite seriösa och lite allvarliga. Alltså det finns ju, det är ju det här som är så sorgligt med Peter Criss skivkarriär. Det var då att den tog ett abrupt stopp och vi trodde att det skulle aldrig hända någonting mer sen. Men sen, vi har nog pratat om det här, Chris Laney och Alex Bergdahl hittade ju en del demos som Chris Laney färdigställde och det lades upp på Alex Bergdahls 12-kanal, tror jag det var. Ja, just det, 12-is, ja. Och jag är fortfarande väldigt nyfiken på de här låtarna och vi borde ta och prata med Chris Laney, antingen av det skälet eller ett skäl till som inte bor i den här podden. Men man skulle väl kunna göra en podd om hans demos som inte kommit ut, men det blir en utmaning. För jag tror inte det är lika lätt som Ace-demosarna. Men har jag förstått det rätt, den här Chris Laney, är den här producenten Chris Laney som har producerat en hel del band? Det är han, va? Ja, det är han. Han är Kiss-fan, spelat Blackie Lawless i Wasp-coverband och alltihopa. Okay. Så att, och kastat kött och grejer och haft sig. Så att han var ju med på Creatures of the Night-podden med oss. Han hade blåbärsdricka med, så Bernt var väldigt nervös för blåbärsdrickan, kommer jag ihåg. Det var när vi var i studion. Alltså han hade vin med sig och Bernt var väldigt orolig att han skulle ta för mycket nattvard där. Och, nej, men sen har ju Chris Laney har ju ett gemensamt intresse med mig. Han är oerhört intresserad av Vinnie Vincent.
Han har samma böjelse kan du säga. Ni är i samma garderob där och samsas och bråkar vem som har rätten till Winnie egentligen. Så det är väl det ni gör. Men jag har en liten programidé om... Vi skulle göra en fortsättning på det där. Han skulle övertyga mig varför Winnie är så bra efter 96. Ja, eller så är det som så att det kanske kommer en podd, jag säger inte att det gör det. Det kanske kommer en podd som handlar om när Gene Simmons snodde Vinnie Vincent från ett annat band. Jaså. Den kan ni få... Det var väl inget exotiskt sådär, men det kan vara spännande. Nu går vi till Johan Wallin. Vad tyckte du om One for All med Peter Criss? Har du den skivan på din absolut. Det var väl liksom lite grann så här att det var sista plattan från Peter Criss och det var väl inte riktigt tillfredsställande. Men däremot så blev jag väldigt, väldigt glad att när jag hörde att han skulle släppa en skiva till nu. Nej, men jag tycker att utan att säga för mycket, men jag tycker att den här senaste skivan är bättre än den som kom 2007. Ja, det kan vi nog alla hålla med om, att den är absolut någorlunda bättre i alla fall. Oh, yes. Men vi kan ju börja med för vi börjar ju prata lite om albumet här då. Vi var ju rädda att den skulle bli en One for All, en balladplatta. Men det vart det ju inte. Det kan vi alla vara överens om att det här är ingen balladplatta. Den har ju lite rock och lite heaven feeling och sånt här. Och så är det. Lite gammalt swing och vad kan blues, mycket blues och konstigt. Lite konstiga Winnie-mix i vissa låtar där John Five leker Vinnie Vincent. Jag förstår inte varför, för det har fan ingenting med det här att göra. Och jag var tvungen då att YouTuba John Five och då ser jag att han har nog Vinnie som lite smyg. Han kan samsas i samma garderob som Bernt, Chris Laney och John Five. Ni kan vara där inne i garderoben och bråka om Vinnie. Alla tre faktiskt. Men det som var det stora kaoset med den här skivan, det var väl lanseringen tycker jag. Utan den här var ju inte lätt att få tag på. Nej. Antingen fick man beställa den, jag köpte den på Bengans, fick den på releasedatum. Hur fick ni den? Har ni den? Jag köpte både vinylen och CD:n på imusic.se. Men inte på bandsläpp? Nej. Okej. Bernt? Jag väntar fortfarande på min release. Ja, du har inte fått den här? Nej, men den kommer. Det är en vacker dag. Daniel? Ja, jag måste göra som amerikanerna. I plead the fifth. Vad är det för något? Det är det här att man behöver inte säga hur man har fått tag i den. Ja, okej. Ja, det... Med andra ord, det är illegalt. Om jag säger så här, jag har den på CD. Jag har fått den icke tillåtet för att kunna lyssna den när jag är ute på vift. Jag hade kunnat rippa den här själv också, men nu har jag fått en fil i alla fall. Och jag förstår inte det här Spotify-skräcken att släppa en streamat. Kan någon förklara för mig fördelarna för en okänd man från Kiss som alla har gett upp hoppet för 2007? Varför släpper man en skiva så att ingen ska få tag på den? Är man rädd att folk ska tycka att den är fruktansvärt dålig? Nej. Ja. Vad är problemet? Kan ni förklara för mig? Jag tror att det är någon form av självförtroende eller bristen på självförtroende. Kommer någon köpa den här? Är det någon som bryr sig? Med tanke på om vi tittar på historiskt med Out of Control och Let Me Rock You och alla de här, så att på ett sätt så förstår jag att han har blivit lite schizofren. Okej. Så att, men det är ju synd att man är 80 år så vad fan, fuck it. Vi kör. Så får det jag tänker att den kan komma lite senare på Spotify. Ja, det kan det göra. Men jag tänker att han först försöker sälja så många
fysiska kopior som möjligt inledningsvis. Och då tror jag att de kanske har tänkt att om vi sätter ut den på Spotify får vi sälja färre. Och det kan ju stämma. Jag vet inte, utan jag tror att de har tänkt så. Vi säljer nu, och sen då när det börjar sluta sälja, då ploppar vi upp den på Spotify. Jag gissar att de gör så. Då ska jag vara den här försvarsadvokaten till de som inte har köpt skivan. Herregud, har han inte läst på sin kundgrupp? Kiss-fans köper Kiss-skiv oavsett om de släpps på Spotify eller inte, så vill vi äga skivan. Det var det dummaste grej jag har hört. Att vi Kiss-fans köper skivan. Fast vi inte kommer spela den. Vi köper boxar fast vi inte kommer lyssna på den överhuvudtaget. Så att det där är det dummaste. Den kan ha kommit ut på Spotify och nått en bredare publik. Det finns ju ett program som heter Bandjournalen. I det så kan det ibland finnas någonting som heter Bandts heta vax. Och då handlar det ofta om att jag försöker att fånga upp skivorna strömmande. Men jag har lagt märke till, märkligt nog, att strömningarna dröjer nu. Man får ha tålamod. Och det är flera artister som har haft det på det viset. Sen finns det den här andra obehagliga saken att rockband inte ger ut album längre, utan de ger ut EP-skivor eller så kallade singlar. Men för att hålla oss till det här så kan jag notera att när skivan kom ut så tyckte jag att man gjorde en väldigt bra marknadsföring med den här skrattande katten. Och sen så lyckades faktiskt man komma in på 4:e plats på svenska vinyltoppen. Jag är oerhört överraskad. Ja, men det är väl inte överraskande. 7 sålda. Nej. Ja. Nej, inte överraskande. Nej. Det är fler än så. Ja. Och sen så gäller det samma sak om jag minns rätt nu, så är det Storbritannien där den också hoppade in och hoppade ut. Men det handlar ju som så mycket annat när det gäller fysiska medier om att det är en tillfällig topp just kanske den veckan, för alla köper skivorna samtidigt. Precis som det var med Kiss på 70-talet. Ja. Men tillbaka i alla fall till Peter Criss. Sen så var ju ursprungstanken att man skulle kunna köpa den här digitalt. Men någon tryckte på fel knapp. Så att den gick bara att köpa för $1,000. Och det var ju... Den var ju spännande. Ja. Den var riktigt spännande. Ja. Och vem som bestämde det där, Peter Criss hävdade att det inte var han, utan att det var skivbolaget som satt med de här grejerna. I alla fall, så att det som är lite sorgligt i det här kan jag tycka är att idag så förväntar vi oss att det ska komma en strömmande utgåva på releasedatumet. Men den här är inte ensam om att komma först på fysisk media och sen på strömmande. Det är en notering som jag har gjort. Jag kan förstå det du säger, att man vill sälja album, men är man som Peter Criss, han är känd när han är med i Kiss. Inget utav hans soloalbum har sålt jättemycket. 78 kanske, för att då var han med fortfarande med i Kiss. Då köpte vi det fortfarande. Sen nyfikenhet utav Out of Control, och sen tog det slut därmed. Och jag tycker det är lite mer... Man kunde ha bjudit på sig själv och låtit folk få lyssna. För den här albumet, om man hade fått lyssna på den så hade den nog tilltalat en större publik. Och många hade varit nyfikna och gått och skaffat den i sådana fall. För att ungdomar vill ha fysisk media. För de vill inte betala för Spotify, för att de vet att det försvinner och alltihop, och alla artister finns inte längre där. Så att de går ut och köper billiga CD-skivor, bränner dem och har dem som vi hade MP3-filer och lyssnar. För många utav dem, de har inte en fullblodsstereo eller hörlurar för 10 000 som Bernt har. Det har de inte. De kör billigare grejer. Men jag tycker det är lite roligt, för att jag träffade en elev i veckan som går i årskurs 4. Då är man ju 10 år. Och han vet ju att jag gillar Kiss. Och så kommer han och ryckte mig liksom ungefär som Eric Singer brukar göra på Gene Simmons. Så ryckte mig liksom i brallan. Daniel, kom och kolla. Och så kan han visa mig ryggsäcken. Och så har han tagit med sig då. Jag har köpt skivor. Så visar man Animalize, Eliminator med ZZ Top
Och sen var det några dåliga också. Men jag tyckte det var så jävla coolt att den här 10-åringen... Jag vet ju inga pengar för den. Var det CD-skivor han hade köpt? Det var CD-skivor. Ja, det var CD-skivor. Och han var så himla stolt och glad där. Och det var roligt. Jag sa, bra köp där. Det där hade varit dyrt när jag var i din ålder, sa jag. Jag fick dem för 50 kronor. Han var så... Ja, men de är ju vrakpris alla på CD. Nej, så länge inte de specialutgåva, jättebilligt. Du bara kan ösa på och ha. Och för den prislappen många får betala hemma för att ha Spotify om du är ensam. Det är rätt så mycket pengar. Har du ett familjeabonnemang, då kan du ju stoppa in familjemedlemmar. Då blir det en bråkdel utav det hela. Ja. Och sånt här. Men då lämnar vi det och så går vi till omslaget. Ja. Det här. Det är väl väldigt, väldigt snyggt. Stilrent. Okej. Då ska vi göra så att då ska vi titta lite här på... och ser ni, det här är ju det svarta omslaget. Ja. Där är den rätt så snygg. Men sen finns den ju på ett... Där. Vi har den vita. Den är ju inte snygg. Nej, lite sämre ska jag säga. Men, jag tycker inte den går ihop till att bli snygg på vid. Nej, jag tycker inte den. Ja. Sen finns det på silver. Det är lite fräckt. Men Peter Criss-texten försvinner lätt så mycket. Ja, det gjorde det. Att nästan det silvriga tog över lite grann. Ja. Däremot ser man han som har tagit fotot ganska tydligt. Ja, det är inte jag. Det är inte jag. Är det Johan Wallin det där? Nej, jag har inte den utgåvan. Vi har sen en... Det här är också silvervarianten. Men den här ser mattare ut. Så jag vet inte om det finns en grå matt variant också. Eller om de har försökt illustrera silver på något dåligt sätt. Den här är ju som... Vad heter den här skivan som Bernt är så älskar? Double Platinum. Ja, den älskar han ju. Han går så gång på den där. Ja, det är snyggt. Och så dreglar direkt när han ser dubbelplat. Ja. Och så länge som den är, vad är det man säger, att den inte är sliten, för att den är otroligt vacker när den är i ny skick. Och de enda som... Ja, och de enda som har fixat att det där ser snyggt ut, det är japanerna på en CD-utgåva som kom för ett tag sedan. Ja, du köpte ju den när vi just spelade in Stora skivmässan och du hittade den där. Så säger Bernt när han bläddrar, och så titta, den ska jag ha. Det var ingen diskussion, det var direkt den ska jag ha. Han var alldeles till sig i nosen. Det finns ju även en amerikansk utgåva på Double Platinum på CD. Den är inte, du ser den japanska, den är så det är erotik på hög nivå. Jag har den också, men även amerikanska jättefin också. Och så tittar vi på insidan då. Det här är ena insidan. Det är ett uppvik nämligen på själva skivan. Så man kan vika ut så här. Vi tittar på den lilla bilden så kan man vika ut så där, upp så kommer det där katt. Och då är den här kattloggan, den är väldigt fräck tycker jag. Ja, absolut. Säger du det som Kiss-fan eller som grafiker? Ja, som grafiker. Jag gillar katten för det är ett kors, det är Peter Criss. Och sen Criss Incorporated och Brooklyn, New York. Det är lite häftigt. Och så dedikerar han den till massvis med personer här sen. Och sen specialtackar han där vissa personer också. Så att det är otroligt snyggt den där. Sen har vi den andra sidan då. Då får man se alla musiker. Vart inte helt lyckat tycker jag. Nej, det är det här med fönster, att de sitter i fönster. Nej, det hade man kanske kan ha gjort, eller kunna gjort lite. Det är inte dåligt, men det känns lite halv. Ja, de tittar ut lite så här. Och... De är ju väldigt små också. Ja, de här, är små. Vad heter de här som är där? Fan, vilka små. Simon och Dennis. De mörkhyade. De är ju, jag misstänker att han har sjungit med henne på livespelningar på den här baren han brukar vara på och uppträda lite då och då. För att då har han ju med en kvinna som har otrolig röst och jag sjunger. Jag tror att det är hon faktiskt som är med på skivan också. Det här omslaget, det känns som en blinkning till två grejer som jag känner igen. Dels en Led Zeppelin-platta och sen även en Hitchcock-film
som handlar om en... Ja. Är det fönster mot gården eller fönster? Ja, så heter den på svenska. Den är bra. Rear Window, är det inte så? Ja, men den är fantastiskt bra. Sen ska man inte jämföra exakt mellan det där, men jag ser blinkningen här, det gör jag. Och sen är det väldigt häftig stil på kåken. Det är ju väldigt mycket det här stilen som funkar till den här. Men det känns ju också väldigt AI i den här bilden, tyvärr. Tycker du det? Den där, Ja, det kanske det gör. Och sen har du skiven, etiketterna misstänker jag. Ja, där är skivetiketterna då. Ja. Nu har jag inte CD-skivan i för att den sitter i CD-spelaren. Så att den får ni inte se. Och sen är det sidan B där. Så den är snygg. Ja, så att vad tycker ni? Är det bra? Jag tycker det är snyggt paketerat. Och sen tycker jag det är bra att de undviker att sätta en 80-årig Peter Criss på omslaget. Det är ju bättre att köra bara namnet. Att man får bli nyfiken. Man får se honom i fönstret där. Ja, det är mer ikoniskt. Och du ser ju knappt honom. Den där tycker jag väl är det sämsta inslaget. Sen tycker jag att det är en rolig passning till Kiss Incorporated. Det är väl lite det han leker med här. Att kolla här, jag har också ett gäng. Frågan vi har där, är han ondskefull eller är det blixtrar? Nej, jag tror det blixtrar, ja. Den där frågan, Marco, skulle vi ha haft förra veckan. Ja, så att Peter Criss får klara sig, för han har gjort dem spetsiga ner till också. Ja, snygga. Ja, nej men absolut. Jag tycker överlag så tycker jag det är snygg design, bra paketerat. Jag tycker den svarta är snyggast faktiskt. Ja. Den och silver går väl ihop, men den vita går bort för min del. Men vilka har varit med och skrivit låtarna på skivan? Det är ju Peter Criss och hans stora vapendragare Mike McLaughlin. Ja, jag hörde en stora där att Mark där inte fick någonting för detta. Nej, han är god vän. Han fick en middag. Ja, och hans Peter Criss fru var tydligen inblandad där och hade tydligen ringt till honom att men tack för alla dina låtar, men du kommer inte få någonting för detta. Och det är väl inte... Det låter väldigt märkligt, för att de har Musikerförbundet där, både ASCAB och BMI, det finns regler för sånt där. Det går inte att avtala bort med en middag. Och Peter Criss ska ha valt honom för att det skulle finnas en röd tråd genom albumet. Och han har ju varit med i andra album, det känner vi igen hans namn. Ja. Så att han är ju en återkommande gäst där på det. Sen har han ju då plockat ihop ett Dream Team som man gör på basket och NHL och liknande. Så här Dream Teams, kommer ni ihåg det? Oh yes. Och då har vi ska hitta Dream Teamet här då. Då har han hittat Mike McLaughlin, och det är led- och rytmgitarr. John Five. Han inte passar i Mötley Crüe, för han har gitarren uppe här. Ja, han har inte stake och det är fel uppe. Mike Mars hade varit mycket bättre, fast han var stel och så hade det varit mycket bättre. Han såg ju i alla fall död ut på scen, och det var lite spännande. Lite zombie-feeling. Vi måste kanske ta med John Five så att han kan dementera det där, för jag tyckte det där lät lite... men han har en stil som... Om jag säger så här, jag skulle säga som Johan säger, han är för duktig för Mötley Crüe. Ja. Han är på en helt annan nivå än vad det andra hela bandet är där. Med tanke på att de kör playback. Ja, så att han är på en helt annan nivå. Det går inte att jämföra, och Mike Mars var ju den musikaliska geniet i det bandet också. Så att det. Men sen får vi ju säga, alltså John Five är ju en otroligt Kiss-fan. Det måste vi ändå ta med. Och han har ju en Kiss-samling som slår, jag tror nästan alla Kiss-samlingar på jorden. Och han har ju kört den här museumgrejen, att han bjuder in Kiss-fans som får betala en slant, och så får de gå och klämma på sakerna. Ja, 5 000 i hans spänn museum. har jag för mig. Ja, det var ju billigt. Ja, jag får mig att det var 500. Det kan inte vara 5 000 dollar. Så att han vill ju bara Peter Criss väl, så att jag tycker det är härligt att han var med. Ja, han har ju varit med där och sett till att albumet har blivit. Ja.
Annars hade det kanske inte blivit någonting. Sen har vi ju en basist som de har fått med som är otrolig. Ja. Billy, hur säger man sig efter Sheehan? Sheehan, och han är ju ansedd som en av de bästa. Från Mr. Big anses ju som att vara en av de mest tekniskt utvecklade basisterna på jordklotet. Ja, absolut. Han slår till och med Gene Simmons. Ja. No. Han är otrolig. Ja. Jo, tekniskt. Jo, så patriot kan du inte vara fast. Nej, men vi måste erkänna kanske Gene Simmons så är Bill lite bättre, men känslomässigt så är nog fan med Gene ett strålande. Ja, Billy har ju ingen tunga att komma med överhuvudtaget och inga höftjuck. Det är kört. Så att han är, och Peter vill ha med honom för att han skulle vara farlig och tung, och han är ju tung och farlig. Ja. Sen om man ser farlig ut, det är en helt annan sak om de ska ut på spelningar, men det lär ju inte hända. Nej. Sen har vi ju en legend, Bernt. Den är legender som är med. Paul Schaefer måste det vara vi pratar alldeles om. Och rätt uttalat också. Japp. Och vad är han känd ifrån? Letterman. Alldeles rätt. Och han har ju en skön känsla. Han lyfter ju vissa låtar, tycker jag. Sitt elorgel och allt möjligt han håller på att bidra där. Så att han är otroligt häftig. Vi som har sett honom och en annan person som ligger Ace väldigt nära, nämligen Anton Figg. Jag har varit på, nu är det här ett tag sedan, men jag tror att jag firade min födelsedag 1996 i Lettermans lilla teater och fick se både Anton Figg och Paul Schaefer. Ja, oj, och så vad förstås. Häftigt. Och sen var de autografer sen efteråt? I'm burned from Sweden. Nej, men det intressanta är att man hade under den här tiden pratat om att det var jättesvårt att få biljetter. Jag skrev till dem, man skrev brev på den här tiden och sa det att jag är en svensk person, jag fyller år den 31 oktober och det skulle vara en oerhörd ära att jag fick fira min födelsedag i salongen hos. Aha. Sjöng de för dig där också? Nej, de gjorde ju inte det. Så att där ligger ju... Du blir ju lite röd när folk sjunger till det. Det vart du ju på Södra Teatern där. Så lite kan det ju rödblommig var du. Ja, det lär finnas film på det där, har jag hört. Ja, det finns film. Jag har sett det. Men det får jag inte lägga ut. Det är hemligt material. Men nu återgår vi bort från Bernt till Peter Criss album här igen. Matthew Montgomery från Rob Zombie. Han har ett alias, Piggy D. Ja. Vad betyder det? Att han skriker som en gris eller? Jag vet inte. Ja. Men han gästspelar på låten Cheaper to Keep Her. Så att så han finns inte så mycket att säga. Sen hade vi backing körsången Dennis Collins, Sharon Collins och Kat Manning som var med där. Och jag misstänker att Sharon är hon mörkhyade som är med på några live-grejer. Han gör livespelningar nu på äldre dagar. Så är det en mörkhyad tjej som sjunger väldigt bra. Och Peter Criss man ser att han diggar henne stenhårt. Så att jag misstänker att hon är den som är med där. Jag har ingen belägg på det, men det bara känns så. Beth, I hear you calling, but I can't come home right now. Me and the boys have been playing, and we just can't find a sound. Just a few more hours, and I'll be right home to you. I think I hear them calling. Oh, Beth, what can I do? Beth, what can I do? You say you feel so empty, but a house just ain't a home. I'm always somewhere else, while you're always there alone. Just a few more hours, and I'll be right home to you. I think I hear them calling. Oh, Beth, what can I do? Beth, what can I do?
Då går vi ut på produktionen då. Det är då producenter Peter Criss och Barry Pointer. Vad är Barry Pointer känd för? Han har jobbat med Ozzy och John Five. Det var ingen imponerande alls, hörde jag. Det kändes som att den dagen sov jag i skolan. Ja, och sen går vi till, då hoppar vi den om producenterna, för jag tycker väl det är helt okej producerat i alla fall. Skivbolag, då är det 2 skivbolag, ett Silver Cat Records och Flatiron Recordings. Och då är det nämligen så här att Silver Cat Records, vem är ägaren utav det bolaget? Peter Criss. Alldeles rätt. Så han har total kontroll över sitt eget material. Ja. Man säger så. Men Marco, det är det andra bolaget som har den yttre makten. För det var ju det bolaget som Silver Cat Records skyllde på när man kunde ladda ner den här skivan. Jag skulle komma till dem att de är distributionskanalen. Och där har vi då en man som äger det bolaget som heter Bill Levinson kanske man säger. Och han har arbetat med Eric Clapton, Allman Brothers och Bob Marley, och han är känd för sin korrekthet och hög ljudkvalitet. Snabbfakta om inspelningen, det sista här då innan vi går upp till album, det är att den har spelats in 2024, inte 2004. 2024 och början av 2025 har det spelats in. Och det är John Five som har varit den drivande kraften att färdigställa materialet och lyssna på gamla demoband som Peter Criss haft många år. Ja. Och det betyder ju också att då stämmer det här tidsmässigt när Julian Gill sitter i Peter Criss soffa i våras. Och sålde in den här plattan och sa att nu jävlar, nu blir det åka av. Han sa ju att han vågade ju inte gå och säga att det skulle bli... Han var väl rätt så diplomatisk tycker jag, som han brukar vara, Julian, på sådana där saker tycker jag. Då ska vi börja med låt för låt och vi ska tycka till om låtarna. Men den här gången är Hell or High Water lite annorlunda. Vi kan tyvärr inte spela en enda låtsnutt. Om man låter Daniel spela låtarna, då borde det väl kunna ordna sig. Ja, kan du spela låtarna, Daniel? Ja, men om du sjunger dem. Ja, då följde ju det. Jaha. Men ska vi börja då? Vi börjar med Rockin' and Rock'n'Roll. Som ska vara nu kommer jag göra en kort presentation av låten här. Sen får man ta det lite som det är. Det är en rak, energisk hyllning till genren som startade allt. Det är här vi hör det klassiska Criss-svänget på trummorna direkt. Ingen komplicerad matematik, bara ren glädje och en röst som låter förvånansvärt pigg. Det blir spännande. Vad är det här för något vi ska lyssna? Marco, har du suttit och tänkt ut dessa vassa ord? Japp. Jag är så imponerad. Tack. Varsågod. Det är faktiskt vad folk har tyckt allmänhet ute på nätet som har sammanfattats. Jag kan börja. Ja, välkommen. Det här är en jävla rökare. Det är så här man startar upp ett album. Jag tänker direkt på svenska Jerry Lewis och hans Stonky Gonky Shui. Jerry Lewis, vem är det? Nej, Jerry Williams. Tack. Jag tänkte vem fan du pratar om? Jerry Lewis, han har en Jerry Williams. Men Jerry Lewis har ju någonting gemensamt med han amerikanska Epstein, men det ska vi inte gå in på nu. Men det är samma energi som både Jerry Williams och Jerry Lewis hade på sina plattor. Och det här är en jävla låt att dra igång på en gång. Så att det här är full pott. Om vi hade haft... du tycker som allmänheten att det är en rak och energisk hyllning. Det är ju ganska coolt att han ger full pott det första. Ja, det tycker jag är lite märkvärdigt nästan. Ja. Men nu är det ju som så att vi har inga pottar heller. Så att, men utav de icke-pottarna som vi... Du är euforisk om vi säger så. Du sa full pott. Ja, det är ungefär som vänstern skulle vara det ledande partiet i riksdagen. Så glad skulle du vara nu.
Never gonna happen. Ja, kanske. Ja, kanske. Ja, det är bra nivå. Då är det bra hög nivå på Peter Criss. Det var en intressant tolkning det där. Så, då är jag klar. Ja, men jag tycker det var kul att Bernt gillar den så mycket. Så fantastiskt. Alltså att det lät som det var det bästa han har hört. Det var det inte riktigt... idag, ja. Inte riktigt samma för mig. Däremot tycker jag att det var häftigt. Det här känns ju som 50-talsrock. Glatt. Lite, om man ska dra en Kiss-parallell, så den låt som jag börjar tänka på när jag hör den. Det kanske är den här tidiga låten You got nothing to lose. Alltså det är lite i den feelingen. Och det är ju aldrig fel med fast du har en nyare låt som låter väldigt lika den här. Ja, den får du ta upp sen. För jag tycker att det var den första jag tänkte på, att det här är ju lite så att det är någon typ av hommage till gammal rock som det börjar med här. Bra körer, det låter bra. Om vi ska ta någonting som jag tycker inte kanske är jättebra, så tycker jag att trummorna är väldigt mycket post-reunion Peter Criss. Ja. Däremot är det ju kul att han spelar trummor på sin skiva. För det har han inte gjort många gånger. Är de fixade för mycket i studion kanske då? Nej, men alltså jag tror inte de är så mycket fixade, utan jag hör att det är Peter Criss, men det låter ju som han lät på reunion och efteråt. Alltså ganska enkelspårigt. Psycho Circus-trummor lite. Ingenting överraskande, men en bra bit. Han håller liksom takten taktfast, men det är ju inte någon Parasite-trummor eller någonting som när han var riktigt som hetast. Det är ju lite enklare. Det är ju några krusiduller. Han är nästan 80 här nu. Jo, så är det. Så att man får ju ta med det i liksom beräkningen, så att det vart inga Parasite-trummor, men det är ett stadigt bit. Det här får mig att tänka på, liksom, man glider in i en bar och så ser man ett barband som spelar där. Ja, så tänker man lite grann, fan, det är ju rätt bra. Det är ju rätt bra. Jag tror jag går och köper en öl och så ställer jag mig där och så tittar jag lite grann på bandet istället för de jag står med. Det verkar ju rätt intressant. Så att jag tycker att det är en barmusik som är rätt bra. Ja, rätt så behaglig men inte sägande. Daniel, kan det här vara en krogshow? Ja, men alltså... musikallåt i sådana fall. Ja, men lite också. grann åt det där, lite mjuka, softa. Men sen kan man ju tänka på, jag vet inte om ni har sett hans sista, eller en av hans senaste spelningar gjorde han ju på någon klubb där i USA, där han bjöd in folk och hade det här australiensiska bandet som spelar med honom. Och så uppträdde han där, lite soft, lite low key. Och det här är en sån låt som man ska kunna spela där, som det funkar bra. Ja, då lyssnar vi på Johan här nu då. Ja, jag gillar låten. Jag fick lite så här influenser från 78 soloplattan. Ja, okej. Den skulle kunna det finns väl någon låt som går åt det här hållet? Ja, nej, men det är en låt som skulle kunna vara på den plattan. Men jag vet ju att vi betygsätter ju inte låtarna, men jag ger 4 morrhår av 5 på den här, för jag tycker att den är jäkligt bra. Men det känns som att den skulle kunna vara med på 78s soloplatta, helt klart. Det är alltså 4 fullpottar som du ger. Ja, han ger ungefär som du väldigt högt betyg faktiskt. Ja, 5. Ja, det är väldigt mycket då. Jag hade inte 5 fullpottar, jag hade bara 4. Så att det... du hade ju nästan som så här, Eurofi, som Vänsterpartiet skulle vinna, så hade du rankat den här. Att den här ska vara med på valsegerslåten där. Men tänk dig din partichef där sjunger den här låten. Det hade varit lite häftigt. Hon har ju lite sväng på kroppen ibland. Så att det hade varit bra. Men vad tycker jag då? Helt okej. Vanlig rock'n'roll. Tänker på Harry Gaines. 70-tals Harry Gaines med sina gamla bitar. Han sjunger bra tycker jag. För att vara den äldre mannen sådär. Och refrängen, den fastnar inte, för jag tycker den här rocken och rock'n'roll, den är lite omständig. Men det finns lite glädje i skivan.
Sen har han ju en Catman-referens som han själv tar in där. Men sen kom jag ju på här nu när Daniel säger att han hittade låtar som påminner om den här. Det finns ju en Kiss-medlem som har gjort det på både Sonic Boom och Monster. Erik Singer, när han är Catman, då får han liknande låtar som han sjunger. Och de går åt samma håll, båda hans låtarna, åt det här svängiga hållet. Lite boogie-rock, om man säger så. The Love of Rock'n'Roll är ju snarlika. Ja, det är lite boogie-rock så här. Vad heter han? Charlie Norman? Ja, boogie-woogie. Ja, boogie-rock så här. Som spelar. Marco, har du tittat på det? Det har gått under ganska många år en programserie där artister får framföra andra artisters låtar. Så mycket bättre tror jag den heter. Ja, jo, den har jag tittat på länge sedan. Och nu kommer twisten här. Ja. I den finska motsvarigheten, just när du nämnde Hargains, då kommer jag tänka på en sak. Kärja, han som höll på att vinna Eurovision 2023 måste det ha varit. Han har gjort en cover på en Hargains-låt och den är väldigt, väldigt lik den här Peter Criss-låten. Tack för att du tog upp det där så att jag kommer ihåg det. Ja, för det är ju det här boogie-woogie, Charlie Norman och liknande. Det är åt det här glad musik. Som Daniel säger, man sitter i baren, tar en öl och man diggar det stenhårt där. Ja, men jag tycker det var kul att du sa Charlie Norman, för att vi har ju pratat om Charlie Norman i tidigare poddar om Peter Criss album, så att det är ju någonting med Boogie Woogie och Peter Criss som han gillar. Han hade nog älskat Charlie Norman om de hade träffats. De hade diggat och han hade tagit med honom på albumet, garanterat. Jag antar att det är Paul Schaefer som går lös i den här låten på pianot, antar jag. Så att det är lite fascinerande att de lyckas hålla ihop så bra som vänner. Det hade inte jag förstått riktigt, att de var så nära vänner, för han är ju väldigt framträdande på hela skivan. Ja. Han får mycket plats. Ja. Men då går vi på nästa låt. In the Dark. Det här låter. Då ska vi se, då är det här vad allmänt har kommit fram i recensioner och vad folk har tyckt. Då har vår stjärnreporter ute på nätet, Gemini, han har sammanställt det till mig då. Ja. Och då är en av de mest hyllade låtarna, den är atmosfärisk, lite nattlig, med Paul Schaeffers orgel i bakgrunden. Den har en sofistikerad känsla som påminner om de mer seriösa stunderna på hans soloplatta från 1978. Jag skulle gärna vilja veta vilka recensenter som kom fram till det, men det kan vi ta efteråt sen då. Ja. Ska vi ta Daniel för början här gången? Okej, nej men alltså In the Dark, det som jag tycker var mest spännande i den här låten var faktiskt att den här basisten Billy Sheehan från Mr. Big fick en framträdande roll och får gå lös lite grann. Vi vet ju alla hans färdigheter, så det är lite häftigt att höra när han kan leka runt lite grann. I övrigt tycker jag att det här är en ganska standardlåt, och textmässigt är det ju en sån här standardtext om någon kvinna som man gillar. Det är ju inte riktigt lika dåligt som på en Ace Frehley-skiva, men det är ganska slätstruket när det gäller textmässigt. Så jag hoppas att Peter Criss tar ut svängarna lite mer framöver, för att vi har ju lyssnat nu på hans tidigare vi har ju lyssnat på alla hans soloalbum som han har släppt. Och det som jag har funnit, som jag har gillat, är ju att han har haft ändå teman och tematik som har återkommit på alla album, där han är ganska öppen med sina egna känslor och hur han känner och vad som händer i hans liv. Därför blev jag lite besviken när jag hör den här låten, för den känns så standardiserad. Det finns ingenting i texten och inte så mycket i musiken heller som säger så mycket. Däremot får jag ju säga att efter 2 låtar så förstår man att den här skivan kommer att låta bra. Trumljudet är fint, du kan höra varje instrument. Det är väldigt tydligt. I den här låten är ju basen man kan lyssna på, så att den är ju bra producerad. Däremot den här låten tycker jag är ganska slätstruken. Okej. Så det var ingen, du hyllade det inte som alla andra har gjort ute i världen? Konstigt. Nej, de har något fel. Ja. Johan? Jag hade skrivit i mina anteckningar, få lite Carnival of Souls-vibbar. Någon blandning av grunge och rock.
Det var en annorlunda koppling det. Den hade jag inte sett komma här överhuvudtaget. Lite grann så här, lite släpiga gitarrer men kanske inte samma tempo som Kiss gjorde, men lite grunge-vibbar som absolut inte passar Peter Criss. Så jag gav 2 morrhår utav 5. Så den är lågt på din. Du är som Daniel, lågt på skalan. Ja, det är ganska svag låt. Okay. Märkligt. Peter Criss passar inte riktigt om man ska gå till Carnival of Souls-vibbarna så passar inte Peter Criss in där. Nej, om jag då tar över stafettpinnen där och säger då att det här är absolut inte någon av mina favoriter, så jag förstår inte den här beskrivningen att den här skulle vara så hyllad, den här låten på nätet. För jag tycker den här är jävligt tråkig. Den här låten, när jag lyssnar på den här skivan, rock'n'roll, den kan gå loss och kan tralla med. Men den här är skittråkig. Vi verkar vara på samma sida alla tre. Ja, det här är så intetsägande för mig och usch. Så att det här kunde vara borta. Så att vi kan gå över till Bernt som kommer hylla den här låten säkert här nu och säga att det här är fruktansvärt bra. Varsågod Bernt. Tack. Känner igen det här lilla bandet? Nej. Det här är Talking Heads. Mm-hmm. Och där så finns det en förgrundsfigur som heter David Byrne. Ja. Och när jag sitter och lyssnar på det här så tänker jag, de har varit på en Talking Heads-konsert, eller åtminstone en David Byrne-konsert och tänkt, fan, det ska vi ha. Ja, det passar ju inte honom. Nej. och det är ju inte lika bra som det här. Det här är riktiga grejer. Men vet du Bernt, det där ser ut som en Paul Stanley-tavla, det där omslaget. det var inte höga värderingar här inte. Då får jag ju klippa ur här och så får jag stoppa in huvudet innanför. Fast det här är en originalutgåva från 85, så den här klipper jag inte. Vad tyckte du om låten då? Håller du med att den är superlåt? Eller? Nej, jag skulle säga så här, att när jag sitter och lyssnar på den så får jag den här David Byrne-känslan. Inte David Byrne på steroider, för det är det inte. Men jag tyckte om den därför att jag försvann iväg in i David Byrne och Talking Heads från någonstans i mitten på 80-talet. Så det kanske är någonting. De har varit på en David Byrne-konsert och sen så spelar Peter Criss in låten, la den i en låda. Sen kommer John Five och säger, fy fan, det här är bra grejer. Den här måste du spela in, Peter. Det fattar du väl? Var det sånt här du lyssnade när du var inne i garderoben då, eller? 85? Kan vara. Ja, då förstår jag att det var en deprimerande stämning där inne i sådana fall. Herregud, vad synd det var. För att knyta ihop den här kattsäcken. Jag tycker att den är helt okej. Det är inte som den första låten där jag tyckte att Jerry Williams var med där, trots att han är död. Men just om man gillar David Byrne, gillar man Talking Heads, då gillar man den här för att det finns draget av den. Det är inte det här utan mera Okej. Om Bernt är klar där så tänkte jag bara ett tillägg här är ju att det är en väldigt märklig 1-2 punch i början på den här skivan. Eftersom om man kollar på skivor som vi lyssnar mycket på, till exempel Animalize, du har en tydlig 1-2 punch där som ska få igång lyssnaren. Eller du kan egentligen ta de flesta Kiss-skivorna och även Peter Criss-skivor. Men här då börjar du med den här lite gammaldags rock'n'rollen. Och sen som Johan Wallin var sa, så i andra låten går du in och försöker vara liksom typ metal. En väldigt förvirrad öppning tycker jag. Men kan det här vara rester från den här skivan som han gjorde på 90-talet? Där? Ja, det tror jag inte. Men jag tycker att det är lite synd med den här öppningen när du har chansen att presentera din nya skiva. Att du väljer en öppningslåt som är en tillbakablick. Och så andra låten det blir så stor kontrast mellan första och andra låten. Så du vet inte vad du ska förvänta dig av skivan. Du har ju en möjlighet att sätta liksom
riktlinjen för skivan här i början. Och där tycker jag att de har misslyckats. Så jag tycker inte att det här är ett bra andra val, utan det blir lite förvirrande. Vi får väl se vart det tar vägen nu. Men det kanske har med nästa låt att göra som heter For the Money, att man gör skivan bara för att man ska ha pengar. Så att det kan ju vara därför också, så att man inte gör det med hjärtat. Men nu ska vi inte dissa den här låten när vi har hört den här, men då är det de här allmänna texterna som vår fina stjärnreporter har sammanfattat. Och här blir det lite skitigare, en bluesig rocklåt med en text som tycks kasta en känga mot musikindustrin. Peter sjunger med ett visst riv i rösten som vi inte hört på länge. Då är det Johan Wallin som får börja på den här låten då. Ja, det blir jävligt bra det, för jag har skrivit att introt på den här låten med trummorna känns ganska likt Rock'n'Roll All Night. Ja, det gör det. Och det var kanske hans Kiss-hyllning det. Ja, generellt om man ser över helheten över låten så känns den här låten inte rätt för Peter Criss. Det känns inte alls som Peter överhuvudtaget, utan ett desperat jag vet inte. Känns inte som Peter Criss överhuvudtaget. Det är ingenting som han ska sjunga, och det känns inte som att man kan associera att men det här är Peter Criss. Känns som en malplacerad låt för honom, helt klart. Men jag ger ändå 3 morrhår för låten. Okej. Då får jag gå vidare här då, och då säga att det är som du säger Rock'n'Roll All Night intro, så att man blir lite till sig när man hör det där, och man börjar få förväntningar, och sen faller det väldigt tungt på en gång när man märker att det här var ju inte alls som jag hade förväntat mig. Och det jag tänker på att här räcker inte riktigt Peter Criss röst till. Nej. Den är inte låt på honom, för det är rösten som är för svag, och det här mellan, vad heter det här, refrängen när de kommer in där, och det är sorgligt. De låter jättemesiga. Det är ungefär som Mupparna kommer in där och så här muppfigurer och sjunger helt plötsligt. Så jag har jättesvårt för refrängen på den här. Men hade vi haft en Peter Criss från 74 som hade gjort den här låten, där han får till sina skrik och det här rockiga, det hade kanske varit en helt annan attityd på den här låten. Och sen Paul och Gene och Ace på refrängen där. Det hade varit en helt annan sak. Nu blir den en monotom marsch som bara rullar på som en stridsvagn och säger inte mig någonting. Nej. Så enkelt är det. Så att den är väldigt långt nere på den här. Så att det är tyvärr. Med andra ord, Marcus, efterlyser du, om jag förstår dig rätt i det du inte säger. Egentligen så är det här en låt som egentligen är ett stort, tungt stånd. Men bara för en 25-åring. Men när man är 80, då orkar man inte att hålla det här ståndet. Alltså, okej, du har den referensen till låten där. Ja, då får han väl använda hjälpmedel i sådana fall. Ja, och det har han ju i form av schyssta ljudeffekter. Ja. Han har en bra kör, så att han har ju liksom det här som behövs för att det ska vara en hjälp på traven helt enkelt. Så att så det kanske är så att en 25-åring hade kunnat hålla den här låten erigerad hela låten. Okej. Så att du tyckte att det var en slapp låt, om man säger så. Inte nödvändigtvis, det beror på vem som hade sjungit då. Okej. Men i det utföranden idag så är den väldigt slapp. Han är ju ändå 78-79 när han gör låten, så att det Daniel, du ska inte underskatta, Marco, Old Man Power. Nej, det har jag sagt. Ett avsnitt för inte så länge sedan så berättade jag om min farfars far. Han fick flera barn efter 70. Så att du kan vara viril. Och är du i en religiös förening där du är högt uppsatt, så har du möjlighet att komma till några gånger extra också. Det är också bra. Men jag har en liten annan bild av den här låten. Jag tycker att
Ja, det är lite kul de här ljudeffekterna. Ganska dåliga ljudeffekter. Men det fick mig att tänka på när vi lyssnade på den här skivan han släppte 94. Hans lite rockiga skiva. Ja. Det här är väl egentligen den skiva som är mest lik den. Alltså att han försöker vara lite tuffare och rocka till det. Där finns det också en låt som heter The Truth. Där han har lagt in en massa ljudeffekter med skott och sånt där. Så det är ju ingenting nytt för honom det här. Utan samtidigt är det kul att kunna göra en sån liten koppling. Jag tycker att gitarrriffet är ganska tufft. Alltså. Och sen gillar jag de här kvinnorna som sjunger bakgrundssången. Det är så sjukt för att låten handlar om någonting jättehemskt. Alltså det är ju folk som säljer sin själ för pengar och gör vad som helst. Och den här refrängen är ju som en kontrast till det när de här flickorna kommer in och sjunger på ett lite fjantigt sätt. Bara, for the money, another money. Alltså, jag tycker att det är lite humor. Och jag tycker humor är någonting som Peter Criss har liksom kryddat med på tidigare skivor också. Ja, det har han gjort. Så jag tycker det är lite kul det här. Alltså, sången är som bjärt kontrast till det dystra innehållet. Så jag tycker det blir en ganska cool effekt. Men sen pratar han ju om problem som finns nu. Och det här är första låten på den här skivan som han börjar ha ett tydligt tema. Och det är ju den här samhällskritiken. Alltså, reality TV, people will sell their souls. Killing in the name of religion. Just ain't sane. Alltså, där går han emot. För skivan innan, då var det ju bara hallelujah moments och allt var jättebra. Det var bara be lite så var det lugnt. Här kritiserar han ju faktiskt religion. Som han gjorde på 90-talsskivan då. Ja, och då tänkte jag också att den här senare skivan var ju ännu värre på 2007 eller när den kom. Ja. Men här liksom, killing in the name of religion, just ain't sane. Nej, det är ju rätt. Men jag är väldigt förvånad att han skrev den textraden efter att hylla religion så mycket på tidigare skivor. Så han kanske inte orkade läsa så långt i texten. Nej, men jag tror det är han påstår att han har jag hoppas ju att det är en medvetenhet som är väckt hos Peter Criss, att han ser att religion kan ju säkert vara bra, men det kan också vara ganska dåligt. Han verkar ju ha blivit lite ödmjukare på äldre dagar. Det får vi hoppas att det stämmer, för han försöker ju frammåla det lite mer. Så att vi får hoppas att det stämmer. Det är intressant det här från muppar till slappa lemmar och sen kritik till samhället och religionen. Det var en intressant kombination där. Och Johan Wallin gav 2 morrhår till den här. Eller var det 3 morrhår du gav till och med? Ja, det var det. 3 morrhår. Ja. Så att det var en jävla blandning det där. Jag har ju en fråga förstås. Ja. Hur många morrhår har en katt? 4. Nej, 5 kom vi fram till. Den kanske har 6. 3 på varje sida. Ja, då kan man inte ge. Han kanske har tappat den och han är hårlös. Men nu går vi vidare här då och så kommer vi till Murder. Det låter farligt. Och det ska vara albumets mest dramatiska ögonblick. En mörk, nästan teatralisk låt som utforskar mänsklighetens skuggsidor. Det är ett punkt, långsamt, väldigt stämningsfullt. Jag undrar om vår stjärnreporter har varit hög på svamp eller någonting. Ja, vad tycker jag om den här? Jag tycker den är bra. Det är en bra refräng. Han sjunger väldigt bra. Han får känslan funka, hans sjungande fungerar med låten väldigt bra. Så gillar jag melodin. Och den här skulle jag kunna tänka mig att han skulle kunna spela live faktiskt. Och du kan få oss att sjunga, publiken vara med på refrängen. För att det finns någonting sväng i den här. Så jag tycker det här är en bra låt faktiskt. Den tillhör de bättre låtarna på skivan tycker jag. Ja, jag funderar på en sak. Du pratar om det här med religion och hela den här biten. Ja. Och jag råkar ha den här i min hand. Ja, metallbibeln där. Ja. Och är det inte som så att Peter Criss med sin han är ju djupt religiös. I alla fall om vi tittar på alla de här små, vad ska man kalla det för? Blinkningarna på hans senaste skiva. Ja, alla krucifix och grejer. Han kanske skulle vara med i den här. För att det är väldigt mycket, det är en blandning av att vara religiös och så samtidigt
så är man inte så religiös på låtarna. Så att, inte det är lite hycklande i alla fall. Nej, det tycker jag inte. För religion är din egen privata ensak. Det behöver man inte skylta med. Och jag förstår inte riktigt vad det har med musik att göra, eller religionen. Visst, du kan sjunga och kritisera det och allt det här. Men nej, det betyder ju inte att hårdrock är en mot religion. Det är varken mot religion eller för religion. Det där är beroende på vilken artist, tycker jag. Ja, nej, men det är lite det där jag satt och tänkte på under den här låten. Om man kanske inte skulle vara med i den här boken i alla fall. Men det är en annan historia. Han är inte så religiös budbärare i metall, tycker jag. Och han är absolut inte metall. Då är det bättre att du tar Dio, tar Manowar, som har det väldigt mycket tro i sina låtar. Och spöken, drakar och demoner och fanskap och allt det här. Och att man ska tro. Så att det är mer åt det hållet, skulle jag säga. Till och med Metallica har mycket religiösa grejer, aspekter i sina låtar många gånger. Det är sådana grejer som aldrig riktigt kommer fram. Men, jo, om man lyssnar på texten så kommer det fram. Ja. Nej, men jag menar så här att de borde ju hamna i den här boken, kan jag tycka. Det tycker jag. Men de som sjunger, säger att de är religiösa och sjunger, då tycker jag att det blir hyckleri. Som Striper och sånt här. Det blir överdos utav någonting som jag tycker att budskapet försvinner för att det är bara en marknadsföring för någonting annat. Petra då? Petra. Alltså inte tjejen Petra utan bandet Petra. Det vet inte jag vilka det är överhuvudtaget. Okej, jag bara tänkte som du nämnde Striper. I alla fall, om vi går tillbaka till det vi faktiskt pratar om. Vi pratar om Peter Criss senaste skiva. Och Murder. Ja, det är hårt. Nej, men, alltså, jag har inte stött på en enda dålig låt än så länge. Utan alla låtarna har liksom sin grej, jag ska inte kalla det för charm, för att Murder är inte charmigt. Så att jag försöker klara mig ur det här genom att säga den här är också bra. Ja, det är en bra låt, Bernt. Man får tycka att låten är bra. Det är inget farligt. Ja, Daniel? Nej, men i förra låten så börjar den här samhällskritiken som är tydligt tema på den här skivan. Och det fortsätter ju den här låten. Den här låten påminner mig väldigt mycket om en gammal Elvis Presley-låt som heter In the Ghetto. Ja, den är bra. Oj, den är riktigt bra. Där det handlar om det här att du föds i fattigdom och det är svårt att komma ur fattigdomen. Du får ett barn fast du behöver inga fler barn. Det går åt skogen för barnet eftersom du inte har möjligheterna att sörja för barnets behov och vad den behöver göra. Och han börjar tror jag med A mother is waiting for a child to come home. Och det är så ett tydligt tema som liknar då In the Ghetto. Och det tycker jag är lite spännande på den här låten, att han går ju in i någon form av klass. Fokus på olika samhällsklasser och hur illa det kan gå om du liksom föds in i fel samhällsklass och hur svårt det är att komma ur den. Så jag tycker det är ett tydligt tema på den här skivan som är ganska intressant, det här att han tar sig an orättvisorna i samhället, och jag antar att han tänker på Amerika då. Och klyftorna där känns ju som att de växer för varje år som de har den här presidenten som de har. Och då är ju frågan där man skulle kunna ställa direkt där. Hur tyckte han om att ta emot Kennedy-priset där? Ja, var han bara så här, som man ska vara hövlig och ta emot priset och tacka för det, och sen kan man tycka någonting annat egentligen. För att han var jävligt glad när han fick det såklart han var det. Så det var ju häftigt, och han har gjort en klassresa, och det sa han ju också i sitt tal där på den där utdelningen, att jag är bara en liten kille från Brooklyn och jag hade ingenting. Och nu står jag här och liksom skakar hand med presidenten. Han är ju en ganska enkel typ, Peter Criss. Inte så eftertänksam tror jag. Utan han ser ju sin egen resa som en stor seger. Och det tycker jag han ska göra. Så jag tycker det är det som är spännande i den här låten. Sen tycker jag låten är rätt bra. Jag gillar refrängen. När man har lyssnat på en skiva, vilka låtar kommer man ihåg? Den här, jag tror refrängen går Murder in the first degree. Visst är det den? Ja. Och det är ett ganska bra betyg att man kommer ihåg
refrängen. Tyvärr kommer vi ihåg en annan Murder. Murder in High Heels. Fy fan. Den har ju fastnat. Ja, men, om jag ska ta bra. Om jag ska ta något litet minus, jag vet inte om det är ett minus, men jag börjar se en problematik i hur skivan är uppbyggd, eftersom den här John Five är en jättefin kille, verkar jätteskön, men han vill ju också ha lite plats och han har jäkligt tuffa gitarrsolon. Och då undrar jag nästan, är de för tuffa? Alltså, men han har inte varit med hittills på en enda låt. Men den som spelar solot i alla fall på den här låten gör ju det är Mike McLaughlin. Ja, det är ju typ ett revenge-solo som är jävligt tufft. Och bra, men lite så här, ta lite mycket plats. Men det är ju kanske en petitess. Jag tycker att det är en bra låt där. Det är han som har skrivit låtarna. Så... En bra låt. Ja, Okej, Johan. Nu kommer din morrhår här. Hur många morrhår och vad du tyckte? Jag har skrivit så här. En känslofylld låt. Bra refräng. Faktiskt den bästa låten på hela skivan. Så jag gav faktiskt 5 morrhår. Katten fick ha alla morrhår kvar där. Ja. Vad sitter den femte? Sitter den på nosen? Ja, det kan den göra. Eller på underläppen. Nej, men jag tycker att den här låten är stark. Han sjunger bra. Det finns ett bra message i låten. Ja. För man måste ju tänka på att han är här är under inspelning och de kanske påbörjar projektet 2024, 2025. Då är han 78-79. Ja, nej, men jag tycker att det är ju väldigt strångt gjort ändå, tycker jag. Ja, absolut. Det är den bästa som jag känner på hela skivan, så är den här låten jävligt bra. Jag tycker det är en stark refräng på den där. Ja, absolut. Jag har varit inne på flera stycken nu, så då är det ju så. Ja, men då hittade vi en ljusglimt där alla var positiva. Ja. Till och med Bernt. Eller har Bernt fastnat någonting i koma där? Eller? Nu kör vi vidare här då. Nu kommer Walking on Water. Det är ju sådana här tema som är väldigt speciellt. Det blir spännande vad vi kommer tycka om det här. Det är en powerballad med andliga undertoner. Det här är Peter. Det är här Peter blir som mest personlig och reflekterande över sitt liv och sin överlevnad efter både cancer och hjärtproblem. Den här måste vi lyssna. Den här kommer inte jag ens ihåg. Ja, det är en tårdrypare för det mest trogna fansen. Så nu kommer vi fälla en tår. Kanske inte för så att nu tar vi det lugnt. Och har ni näsdukarna, tyvärr ni måste äga skivan för att höra den här tyvärr. Så att nu kör vi. Vi pratade om Elvis förut och In the Ghetto, och jag tycker fan med att det här är en Elvis-låt. Elvis skulle kunna sjungit den här. Nu går du på vatten, Bernt. Ja, nu går jag. Nu är du på djupt vatten. Nej, men den är väldigt fin. Alltså, jag kommer att tänka på den här In the Ghetto. Jag har ju hört den jättemycket när jag var liten. Och under tiden så var jag tvungen att slå upp vem som har skrivit den här, och det är ju 2 sådana här riktiga duktiga pojkar som har skrivit en triljard andra Elvis-låtar. Nej, men den här, tjena Elvis, kom och sjung den här ihop med Peter, det är vad jag säger. Och jag tycker om den, den här är fin. Och det är Elvis. Stackars Elvis. Okej. Daniel? Ja, du kan ju ta in Elvis och sjunga vilken låt som helst, så blir den ju bättre. Okay. Du kan ta in Fat Elvis. Han sjunger skiten ur alla låtar också. Så att det är en bra idé om han kunde vara med. Men den här låten tycker jag är den som påminner mest om hans senaste kapitala misslyckande, som var den där skivan från 2007. All for One. Ja, den här skulle kunna vara med på den. Någon typ av... Är det en restprodukt från den skivan? Jag har ingen aning, men den påminner om den. Både i tema och framförande. Lite halvflummig, religiös, tam, ingen dynamik. Det här ska jag nog säga den låter jag gillar minst på hela skivan, så att jag tycker inte det här var så lyckat. Men
han har gjort betydligt bättre lugna låtar än det här Peter Criss. Och sen måste jag också säga att ibland känns det som att sångaren är 80 år. Och det här är en sån gång. Ja, Johan? Ja, jag skrev i mina anteckningar att han sjunger med lite för djup röst. Och det passar ju inte. Ja, djup röst. Han kanske försöker andlig. Ja, nej, och det passar ju inte Peter Criss överhuvudtaget. Generellt så ger jag ändå 3 morrhår. För det finns ju potential i låten, men just att han använder den här djupa rösten för att sjunga gör ju att det blir ju inte 5 morrhår. Hade han sjungit normalt så kanske låten hade varit lite bättre, men helt okej. Han har en speciell röst på den här låten, ja, som du säger. Absolut. Och han passar ju inte riktigt på den här djupa rösten. Det är ju inte Peter Criss. Nej, okej. Då får jag fortsätta här. Tyvärr kommer jag bli Motorsågsmassakern här nu, men det får man bli här då, för att vi kan ju börja med att låten är väl okej, men den är fruktansvärt simpel, så att jag hade tyckt synd om Elvis om han fick komma hit och sjunga samma sak om och om igen. Han hade nog sagt, vem fan har skrivit låten? För det finns ju ingen text, den är ju jävla simpel texten, så att den är ju läskig åt den. Det är ju AI, gör ju till och med bättre texter ibland än det där. Musiken kan låta pampig, men jag säger som Daniel, han har gjort fruktansvärt mycket bättre ballader än det här. Det är så att det här stinker jättemycket. Det är en leftover från All for One, och den hade hamnat i papperskorgen och så har de plockat upp det där knöggliga pappret utan olyckshändelse. Så det var jättetråkigt, tycker jag, den här låten. Och tyvärr är det många som hyllar den och jämför den med Peter Criss ballader och tycker, jag tycker den är. Han har gjort, vad heter den här, Raining in New York och det här som... Raining in New York? Ja, när det regnar i New York. Det är en låt som han har 78-skivan där. Rain, It's Raining eller vad det heter. Det är ju på en helt annan nivå. Där finns det ju text. Här är ju bara samma grej hela tiden. Det är ju som att gå på väckelsemöte och höra Gud är här och du det är det, jag går på vatten, jag går på vatten. Det är lite psalmhållet där kanske. Ja, så att det här var ingenting för mig. Så att Bernt och Johan hyllade den och jag och Daniel tyvärr, vi sågade den. Så nu går vi till singeln då. Ja. Vad bitter du låter. Jag måste ju säga vad jag tycker. Jag har rätt att säga det, Bernt. Det är dåligt. Ja, men du är rätt i alla fall bitter, tycker jag. Ja, så jag är bitter. Ja, då tycker jag att du är för hyllande. Du är feg, Bernt. Du vågar inte hylla ordentligt och du vågar inte kritisera ordentligt. Du är mellanmjölk. Då vill jag hellre vara den här feta mjölken och lättmjölken. Feta god. Så att nu går vi på singelsläppet då, Creepy Crawlers. Och där har vi John Five första gången på gitarr. Han är med där och spelar. Och Mike McLaughlin får bara spela rytmgitarr på den här låten. Och då är det här, vad är det här? Här höjs tempot rejält. Det kan man ju diskutera. Tack vare John Fives medverkan får låten en modern och nästan industriell rockkant blandat med Alice Cooper-liknande skräcktema. Det är lekfullt, märkligt och väldigt medryckande. Den här låten släpptes ju på Halloween och jag tycker det var ett perfekt släpp för Halloween. Den känns ju mörk, spöklik, lite läskig. Och som AI hade insett så är det ju väldigt mycket Alice Cooper i den här låten. Däremot så sticker den ju lite ut. Det är den enda låten som känns Alice Cooper på den här låten. Så den känns lite som, om man ska ha det här som en första singel, det är ju ingen bild av hur skivan kommer att låta. Och det kan ju kanske vara en nackdel. Men jag tycker låten i sig är rätt häftig och jag gillar det här skrattet som de har behållit. Där Peter Criss drar iväg någon kokainskratt där på slutet. Så där lät det när de drog några linor på 70-talet i studion med Bob Ezrin.
när de spelade in Destroyer, då satt de och skrattade mycket sådär. Men jag tycker det är bra, men det är väl inget gitarrsolo och sånt i den. Den är ganska simpel, men jag tycker att de lyckas hitta en känsla som passar perfekt för Halloween, och jag tycker det var någonting som gjorde att man blev nyfiken på skivan när man hörde den. Jag håller med dig på mycket där. Johan? Jag skrev Alice Cooper Rip-Off, och det här skräcktemat passar ju inte riktigt in på Peter Criss. Det här mörka och... Nej, jag måste säga att det här är fan i mig det svagaste spåret på hela plattan. Oj. Det passar ju inte in Peter Criss. Det är ungefär som att Paul Stanley skulle skriva en skräcklåt eller Ace Frehley. Nej, ett morrhår gav jag till den här låten. Så var du besviken när den här låten presenteras som första singeln där? Ja, faktiskt. Det kändes som att det var fan är det här? Är det Bob Ezrin som försöker göra Peter Criss till någon Alice Cooper-version? Nej. Men när du lyssnade på våran podd här om den där låten, då måste du ha tänkt så här, vad fan har de där 3 rökt på egentligen? Ja, det kanske jag tänkte, men nej, absolut. Alltså, Creepy Crawlers passar ju inte in på Peter Criss. Hade det varit Jeans solplatta, fine, men jag anser att det här är absolut det svagaste spåret på hela skivan. Okej. Ja, då får väl jag... Ja. Jag tycker, när den släpptes så var det en överraskning. Den hade ju spännande Cooper-vibbar, och den är inte dålig. Jag tycker den är över medel i alla fall på skivan. Tillhör de bättre spåren. Jag får ju inte riktiga rysningar utav den som man kan få ut Alice Cooper, för den saknar väl lite djupare och läskigare texter som Alice Cooper hade fått till, att det är en halshuggning här och där och sånt här, och känna blodet drypa och sånt. Så att det, och när du säger Peter Criss, han skulle passa på. Det fanns ju det här, fanns inte sån här spökhistorie, huset på Canterville eller vad fan det hette, där det går en gammal gubbe med lykta. Ja, det är Peter Criss passar bra, så sjunger han Creepy Crawlers. Det finns ju en jättebra short story, om ni inte har läst den, som heter The Black Cat av Edgar Allan Poe. Den är skitbra, den kan ni läsa på en kvart. Ja, den hade ju passat Peter Criss. Ja. Så han hade nog sett bra ut med sin gråhårig, och när han är så spinkig nu för till gott där och skrämt folk. Så att jag håller inte med riktigt Johan att den är sådär, den är lite över medel faktiskt för min den här. Men den är inte lika häftig som när den släpptes, för då vart vi nog, både jag, Bernt och Daniel, vi var nog lite chockade över det släppet, och det var därför vi var lite euforiska. Shit, inte One for All. Redan där var vi lyckliga. För vi hade ju lyssnat på alla skivorna och blivit besvikna på hans senaste alster. Det var ju liksom en formtopp. Ja, så att vi vart lyckliga utav det vi fick höra. Om man säger. Ja. Och vad tyckte Bernt då? Nu efteråt. Den är ju skitbra den här. Den är unik, den är läskig, den är bra. Det finns en video till den här som liksom bara fyller upp det här upp till bredden. Det är som att hälla upp ett stort stop med skummande öl. Den är liksom full med energi och skräck och grejer. Oj. Fan, vad har ni ätit för någonting? Ja, vi har inte ätit samma svampar som du i alla fall idag. Nej, fan, ni äter huggorm hela bunten, tror jag. Det duger inte. Nej, så att du är positiv fortfarande. Ja, absolut. Vad bra. Ja, då lämnar vi den creepy. Då har inte den sjunkit. Jag trodde den skulle sjunka mer hos oss där. Nu kommer vi till The Justice. Låt spår 7 på albumet för de som har albumet. Och det ska vara en tung gunglåt som drar 90-talsrocken. Billys bas är extremt närvarande här och ger låten en tyngd som få andra spår på skivan har. Det här blir spännande. Och det är John Five på gitarr igen. Så att nu får han briljera här ett tag här nu. Jag skrev så här. Typiskt Peter-låt som passar honom. Sköna gitarrer. Jag gav 3 morrhår. Asså, oj. Ja, en helt okej låt.
Varför tycker du att den passar honom? Ja, nej men sångstilen, musiken känns som Peter Criss. Okej. Ja. Det var intressant. För nu kommer motsatsen här då. Ja. Tråkigt. Låter som Cat One. Musikaliskt skitointressant. Händer ingenting i mig. Ingen baguette eller någonting reser sig. Jag får ingen morrhår eller någonting. Ingen känsla. Ska låta hårt. Men Peter funkar inte till den här låten längre. Han är för gammal. Hans röst är inte så hård längre. Han matchar inte med låten. Hade den här låten gjorts på 90-talet eller på 70-talet så hade det funkat. Med den Peter, unga Peter eller 90-tals Peter. Men inte med den här Peter. Det har gått för lång tid. Han funkar inte med den här låten längre tycker jag. Så att jag tycker, nej det är tråkigt. Det är för mycket 90-talsvibbar i den här låten. Usch, bort. Bernt? Tack. Jo, Marco, jag tycker så här. Den här är alldeles förträffligt bra att städa till, diska till, åka tåg till. Oj. Du måste göra någonting för att kunna lyssna på låten. Ja. Varför då? För att det är en sån låt. Är det för att du får någonting annat att tänka på? Ja, precis. Fy fan, det där låter ju inte bra. Det låter ju inte alls bra det där i sådana fall. Det är så ibland, förstår du Marco. Okay. Ibland måste man dammsuga. Ibland är det måste mellanmjölk eller lättmjölk eller standardmjölk eller vad är det för något tycker du? Ja, men du vet ju hur det är. Ibland så vill man ju ha, kanske för att citera en viss Runaways-affisch, ibland så vill man ju bara att det ska hända saker. Ja, den där som du stirrade på i Trollhättan. Du letade efter glipan som inte finns i affischen. Fast jag sa till dig flera gånger, den finns inte där Bernt, det är bara något vi tror. Och det är lite så jag känner inför den här låten också. Okej. Det finns inte det du tror ska finnas. Precis, därför måste man diska istället. Okej. Ja, Daniel, hyllar du den här låten? Ja, men jag har lyssnat på vad ni har sagt och jag tycker det var lite intressant, Marco, att du drog några paralleller till den här skivan han släppte 1994 som heter Cat One. För jag tänkte också på den. Och till exempel titeln här, då sjunger han ju Justice och Is It Blind eller något sånt där. Och han sjöng ju samma sak 94 i en låt som heter Bad People Burn in Hell. Då sjöng han ju Why Does Justice Have to Be Blind? Så redan där ser man att han, jag tror inte han har tänkt på det själv, men han sjunger ju samma sak som han gjorde 94. Och också hur den låter det här att försöka vara lite tung, fast man kanske inte är så metal. Men däremot så tycker jag att den här refrängen gillar jag. Jag tycker det är en tung refräng. Justice. Da, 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 da. Så jag tycker refrängen är bra, så att jag tycker kanske inte den är fullt så dålig som några av er sa, utan jag skulle nog säga att den här är lite över medel. Jag gillar den här låten hyfsat. Den får vara kvar i alla fall om man säger så. Ja, den klarar sig. Men är det här en av de här låtarna som Julian sa att det är tunga låtar? Förmodligen. Det kan vara den här. Ja. Det säger då allt om Julians musiksmak. Men det tar vi på ett annat avsnitt i sådana fall. Marco, jag har bara en fråga till dig. Ja. Är du säker på att det inte finns en glipa? Var någonstans? Ja, vad tror du? Var ska glipan finnas nu? På affischen. Ja, så nej, det finns ingen glipa. Det ser inte det. Det du hoppas att du ser, det ser det. Det är bara... Där är steget, där bilden är tagen antingen efter eller före det har hänt. Är det Lita Ford den pratar om eller? Ja, det är Lita Ford. Bernt stod där och stirrade i 5 minuter, så nu får du ge upp, Bernt. Hon kan ju se det fortfarande, hon ser bra ut fortfarande. Ja. Men det var nämligen så... hon gillar svenskar, så att Bernt har halva inne. Det är nämligen så här att både Marco Rovinen och Anders Tegner har pratat om exakt samma saker. Och jag har aldrig sett det, inte förrän vi hetsade på jag höll på att säga en användare, men det var ju fel ord, en Kiss-fantast i Trollhättan. Ja, samlare. Ja, och så stod vi och tittade på affischen som stod i trappen. Och så tittade jag. Och så tittade jag en stund till.
Och då säger Marco att nej, den finns inte där. Och då säger jag, vadå? Vad är det som inte finns? Ja, det är det du letade efter. Ja, det är det du letade efter. Och du vart ju väldigt hungrig efter att titta på den bilden. Ja, jag var ju tvungen att äta mat. Ja, han vart väldigt hungrig. 2 stora portioner. Det var en aptitretare. Men gott var det. Ja, man brukar säga det. Nu går vi på nästa låt innan vi hamnar alldeles för långt ner här nu. Då går vi så här. Det här är en låt som anknyter till Cheaper to keep her. Så, att det var lite roligt. En klassisk bluesrock-dänga. Temat är klassiskt, relationer och pengar. Och Peters låtar som han har riktigt roligt bakom micken. En feelgood-låt mitt i allt allvar. Ja, det har ju varit mycket allvar, så nu ska vi bli lite happy här nu då. Och sjunga om Gold Diggers här nu, kan jag tänka mig. Refrängen är okej. Och jag får en sån här bild att den här skulle man kunna sjunga allsång på puben där han uppträder för 150 stycken personer med sitt band. Och så har han bjudit upp Hootersflickorna som är väldigt uppblåsta och har kurviga former och står och dansar så här fint i den här låten då. Att det är billigare att behålla sin fruga än att ta de här dyra flickorna i sådana fall. Så att det här är ingenting extra för mig. Hur mycket visioner jag än får till den här låten. Nej, jag tycker det är tråkigt. Men det positiva, det är det här Piggy D. Matt Montgomery, han är med på bas på den här låten. Och det är Mike McLaughlin igen på gitarr. Så John Five är inte med på den här låten. Och bluesvibbar, ja, om man letar länge så kanske man hittar bluesvibbar. Jag tycker inte. Det här är billigt. För mycket Hooters klubb. Jag kan tänka mig att det är sån här band som spelar den här låten uppträder på Hooters. Så här, vi har musikkväll där ikväll då. Och det är ju inte där för bandet oftast. Och inte för maten. Vi säger inte vad man är för, men man är inte för det. Varken bandet eller maten på Hooters. Men man kan gå dit. Så Bernt, vad säger du? Ja... Alltså är du chockad? Du är så nej, men jag brukar dra det här ibland. Jag brukar prata om filmen Bambi från 1941. Alltså? Ja. Och jag brukar prata om att... Stampe? Ja, Stampes pappa. Jag trodde du skulle säga att Peter Criss var ute på hal is. Nej, Stampes pappa, han sa alltid så här, om man inte har någonting snällt att säga så säger man ingenting alls. Ja, var det rådet till mig eller till du själv? Det vet jag inte. Det var ett citat från en film. så att jag känner att, eller för att citera Daniel, I take the fifth amendment on this one. Oj, det där var spännande. Och vad säger Daniel då? Han hyllar låten. Problemet med den här låten är ju att jag alltid gillar de här Kiss-låtarna som man kan sjunga med och hålla med om det som sägs i refrängen. Till exempel I Love It Loud. Eller I Wanna Rock and Roll All Night and Party Every Day. Alltså det är ju jäkla coolt att sjunga med och du känner det när du liksom lyssnar på det. Det är en frihetskänsla. Det är någonting som får dig att glömma vardagens tunga grind som vi alla går igenom när vi jobbar stenhårt vecka ut och vecka in, år ut. Så att, men här, sjunga med Cheaper to Keeper, det är en jättedålig titel tycker jag. Ja, men det är ju alltså jag har gett upp. Jag hatar den här tjejen, men jag behåller den för det är billigare att ha kvar henne. Skiljer vi oss, då blir jag av med hälften av pengar. Jättekonstig titel tycker jag. Ja, men det stämmer ju med verkligheten. Ja, det stämmer med verkligheten. Men är det något som jag vill gå och sjunga? Cheaper to keeper. Jag menar, det är ju jättedåligt tänkt där. Okay. Alltså, det är ju ingen refräng som du kan ställa dig bakom. Men du kan följa med du kan följa med till Hooters i alla fall och så tittar du på det andra medan jag tittar på bandet då. Ja, det är usel titel måste jag säga. Fruktansvärt. Det är den sämsta titeln på hela skivan tyvärr. Men någonstans är han ju inne på det här med att makt och pengar det är bra. Men blir du lycklig av det? Ja, till viss del. Men det är ju ingen nyckel till din lycka. Och då har han ju fortfarande lite grann den här samhällskritiken att en del går och flashar med sina dyra bilar och allt vad det är. Men är de glada? Är de lyckliga? Nej, de kanske sitter och har någon kärring där hemma som de inte blir av med.
och är olyckliga hela tiden fast de har 10 Lamborghini. Så det tycker jag är lite rolig textmässig grej. Jag brukar tänka på Marie Fredriksson. När jag var liten så såg jag en intervju med henne. Jag tror att när de var och turnerade för den här skivan Joyride som var uppföljaren till deras supersuccé där som de hade med, vad hette den där skivan innan som var så stor? Det vet väl Bernt? Jag håller på att säga Lukta Kill, men så heter Look Sharp heter den. Look Sharp. Ja. Det var därför jag fick lukta. Okay, ja, jag kom på den då. Nej, men de släppte då Joyride efteråt och den blev ju ganska stor succé också. Så var det en intervju med henne. Ja, nu när du tjänar så mycket pengar, hur är det, hur mår du och sådär. Och så, ja, pengar är bra. Marie Fredriksson var ju ganska skarpsinnig upplevde. Pengar är bra att ha. Jag blir inte lycklig av det, men det gör livet enklare. Och det är väl det pengar gör. Jag tyckte de sa det så klockrent. Det gör det enkelt, men du kan ju vara helt olycklig ändå fast du är miljardär. Men det brukar ju Gene Simmons alltid säga. Pengar gör mig inte lycklig, men det gör livet enklare. Ja, men Marie Fredriksson sa det före. Ja, fast det har han helt rätt i också. Så att det... Och så. Okej, Johan, nu får du hylla den här låten då. Nej, det gör jag inte. Nähä? Jag har skrivit så här att är detta en glömd låt från Out of Control 1980? Du tänkte på den skivan? Ja. Ja, det skulle det kunna vara. Känns inte riktigt som 2025. Känns som att någon låt som man har hittat i kassettlådan. Men jag ger den ändå 3 morrhår för jag tycker att den är ganska intressant ändå. Även om det inte är modernt. Men helt okej. Men jag tror att den är lite malplacerad på den här skivan. Den skulle nog säkert kommit ut tidigare. Ja, det kunde nog ha gjort. 1980. Ja, det hade ju passat in rätt så bra där faktiskt. Ja. För det var ju mycket kvinnotjafs i den skivan egentligen. Var det inte det? Ja. Jag har för mig att det var det. Sånt här. Ja, okej, men då går vi till låt nummer 9. Nu börjar vi närma slutet här då. Det är Sugar. Och här kommer då den obligatoriska Peter Criss-jazzen. Det är lounge-vibe, mjukt och charmigt. Och många rockfans rynkar på näsan. Medan det som älskar hans röst tycker det är albumets mest karismatiska stund. Oj, det var ett djupt andetag där. Okej. Nu känner jag mig så väldigt, väldigt tråkig. Men jag tänker på den här gamla filmen från 1941. Som hette Bambi. Och i den filmen så finns det ett citat i början. Och det är Stampe, Bambis kompis. Som säger att om man inte har någonting snällt att säga så ska man inte säga någonting alls. Så det gör jag. Har du ingenting att säga om den där låten? Nej, det var precis det jag sa. Jaha, herregud. Okej. Daniel? Ja, det är Sugar va? Ja, Sugar ja. Ja, men det här är ju... Jag vet, när man såg de här reunion-videorna om Kiss... Där de liksom det var Kumbaya moment och de var sams så gjorde alltid Gene Simmons, han använde ett trick där att han gav saker till Peter Criss och det var alltid en CD-box med Frank Sinatra eller Tony Bennett för han visste ju att Peter Criss var så kåt på de artisterna och Peter Criss jag tror inte han såg att det var en strategi för att hålla honom glad utan han blev ju bara så tacksam. Och han vill ju gärna vara Tony Bennett. Och det här är ju ett försök att vara Tony Bennett. Lite så här... Alltså jag kan ju se det här framför. Alltså man kliver in på en bar och man tycker att bandet låter ganska bra som spelar. Och man går och köper en öl och det är lite bakgrundsmusik. Och så tittar man och då står en kille lutad mot en flygel. Och det är Peter Criss. Och bakom flygeln så sitter den här Schaefer från Letterman och spelar. Och i den sättningen så ska jag tycka att det var ganska coolt med den här låten. Men det är ju liksom bara där, kanske inte på en skiva. Men sen om man kollar på innehållet så är det ju väldigt... Vad ska man säga? Det är som en hyllning till hans fru.
Alltså det här om att ha stöttning, och det har han sjungit om tidigare, att känna att man har någon vid sin sida som, och här sjunger han ju faktiskt om sista delen av livet där det är jätteviktigt att ha någon med sig. Och det har han ju verkligen haft. Han hittar ju en vettig tjej. Något som många av de här rockersna misslyckas med. Det är ju mycket gold diggers och sånt i farten, och det har han ju kommenterat tidigare på skivan, det här med cheaper to keeper och sånt. Men det här känns som en väldigt självbiografisk låt. Och det går ju helt i linje med hans tidigare skivor där han alltid har kryddat med lite självbiografi på skivorna. Så jag tolkar det här som en hyllning till hans fru som har stött honom och hjälpt honom. Det kan det vara, absolut. Och eftersom jag gör det så tycker jag att låten har sin plats på skivan. Och sen tänker jag mig kliva in på en liten pub i Stockholm, och om Peter Criss stod och sjöng mot en flygel och Paul Schaefer satt bakom flygeln, så ska jag tycka att det var ganska bra just då. Ja, men det var intressant. Och Johan? Vad säger du? Ja. Det var också en pungsuck där. Sugar. Jag skrev soulhållet kanske är hans grej. Ja. Att han ska fortsätta med det. Generellt så gillar låten ändå. Men jag tycker att nu blir albumet spretigt. Går från en genre till en annan, och det finns liksom ingen fast. Men jag gillar låten. Jag gav den 3 morrhår ändå. Men jag tänker att kanske den här typ av låtar är Peter Criss. Han är 80. Du menar att det är hans framtid, men det har alltid varit såna här låtar i hans liv? Lite så. Att kanske att det är hans melodi. Det är det här och boogie-woogie. Ja, men jag tycker Johan har en poäng där, att den här låten låter ju som att det inte liksom hör till skivan, men den påminner ju ganska mycket om första låten. Alltså de 2 låtarna där är ju som gammaldags rockmusik, eller inte ens det, någon jazz, lite annat, medan resten av skivan är hyfsat liksom moderna, vad man ska kalla det. Så att, helt rätt där att det låter lite out of place. Ja, men så jag skulle nog inte säga att det är out of place. Jag tycker det är ju väldigt mycket Peter Criss det här. Det ska spreta. Det har det alltid gjort i hans album. Det har spretat, och vi har blivit chockade varenda gång när det spretar, och det borde inte vi vara efter alla dessa jävla album nu, chockade längre att det spretar. Så att jag säger som Daniel där, fast jag säger hotellbaren på Grand Hotel. Du kommer in där, du ska köpa en cocktail vid baren, då är det en snitsig Paul Schaefer som sitter och spelar, så kommer Peter Criss med fin smoking, och så ska han sjunga den här. Och vi kommer tycka att den är otroligt bra där. Och frågan är, kommer man älska den när man kommer hem sen? Ja, för den känslan som finns i den här låten, den är rätt så mjuk och skön. Och när man kommer till den här delen av livet som jag börjar närma mig, de här sista 20%, då kan man ta till sig den här musik. Ja, du är där, Bernt. Du är också på den här sista delen. 20% av ditt liv är du på nu. Så att det är fakta. Vi är män, vi är inte kvinnor. Och du kan inte omdefiniera dig till en kvinna för att du ska kunna smita från döden. Det går inte. Statistiskt så kan det. Nej, men män bör tidigare än kvinnor. Och jag tycker den här, det är en bra, han sjunger bra. Han passar in, som Johan Wallin säger, att han passar för det här. Och det är souljazzigt. Skönt barhäng. Du sitter där och diggar med och sånt här. Och Paul Schaefer, han briljerar. Ja, han är otroligt duktig. Och det är klassiskt upplägg på låten. Och hade passat på vilken musikal som helst också. Som du hade tagit med där, att det är en rockare som ska sjunga om sin karriär, eller sin fru som har stöttat honom eller något sånt där. Så att det är en perfekt låt för honom. Väldigt mycket Peter Criss tycker jag. Så att jag har en fråga faktiskt. Sitter här och tänker i min ensamhet ihop med er. Hur mycket heavy metal är det på de här låtarna egentligen? Ja, det beror ju på vad du tycker. Jazzgubbe kanske tycker att det där var alldeles nyss väldigt mycket heavy metal.
Jag minns hur den här skivan introducerades av Julian Gill i Peter Criss soffa. Ja. Då var det jävla i min låda. Men Julian Gill kanske inte är en så hård person, för honom är det heavy metal. Mm. Jag ser inte det dåligt, jag bara sitter och inser det att nej, det här är inte mycket metal, det här är inte. Ja, men det är kanske något man säger i USA. Tänk det. Det är marknadsföring. Vänta, det här påminner mig om en grej. Det var några grabbar i Oslo för några år sedan som sa... Ja, de sa också heavy metal och så var det symfonisk filmmusik med höga oktaver och allt möjligt. Det är äldre. Alltså. Ja, Mr. Blackwell till och med. Och fy fan. Och fingerknäppningar. Ja, det är hårda grejer det. Det är hårda grejer. Så nu går vi in på ännu hårdare grejer här. Rubbernecking. Är det hårt eller vad betyder det? Daniel, du som är duktig. Vad betyder rubbernecker? Jag vet inte, men det är ju en gammal titel som används på många låtar genom tiderna. Jag är lite osäker på vad det är. Vad gör man då? Medan du spelar kan vi ju googla. Ja, du googlar på det. Då säger vi så här, det är en liten udda fågel med countryinslag. Snabb, studsiga gitarrer och en text som handlar om att folket inte kan låta bli att stirra. Lite av en filler för vissa, men bidrar till albumets bredd. Det var den allmänna opinionen enligt vår stjärnredaktör när han har gått ut och läst vad folk har skrivit. Så det där kan man ju diskutera om det stämmer inte. Men vi har John Five tillbaka här. Nej, men rubbernecking betyder rubber är gummi och neck är ju nacke. Så det handlar om att du stannar och tittar på någonting som du kanske inte borde titta på. Du vet, en snygg brud och så den där. Okay. Eller en bilkrasch. Och vad fan, det ligger någon där och håller på att dö. Och så, så det är det här mobilfolket som ska filma alltihop. Ja, nej, men det handlar det där om att du alltså jag antar att det liksom handlar om att du vrider nacken mycket, den gumminacke så att säga. Okej. Ja, men titeln är ju hämtad från många låtar från förra. Återigen är det ju en passning bakåt i tiden som man har haft tidigare. Jag nämnde tidigare att jag kände en koppling till en av Elvis stora hits, In the Ghetto. Faktum är att Elvis hade ju en smärre hit med en låt som heter precis Rubbernecking. Jaha, okej. Och jag minns förra skivan vi lyssnade, eller en av skivorna vi lyssnade på med Peter Criss. Jag tror att det var den här 94 Cat-skivan, Cat One. Då pratade han om CC Driver som också är en titel på en Elvis-låt. CC Driver. Ja, det är en bra låt. Ja. Det finns jättebra framträdande från Las Vegas 72-3. Så att det är ju någon typ av throwback till tidigare. Precis som den här låten vi pratade om tidigare, lite Tony Bennett, så kommer in lite sån här, både country och Elvis i den här. Det är ju ganska mycket countryfil. Han kör någon slide-gitarr där i början och Billy Sheehan får ju verkligen gå lös på basen i den här låten. Det är ganska kul. Han kör något sånt här lite grann som när Gene Simmons är riktigt i form. Gå upp och ner på basen och latcha. Så att, lite kul. Låten verkar ju handla om någon typ av hemlängtan och vara ute på vägarna. Men jag tycker inte att det är någon av de bättre låtarna på skivan. Men inte helt oäven kanske. Nej, okej. Johan? Jag skrev inget som tänder mig. Oj. Så gummi är inte din grej, Johan? Förstår jag det rätt? Tydligen inte. Jag gav den ett morrhår. Nej, men du har svårt med vissa musikaliska genrer. Nej, den här låten, jag har ingenting att säga egentligen. Nej, ingenting. Okej. Då får jag ta över ordet där. Att det är en låt som får igång en. Den börjar ju med ett tåg som tuffar in och tut och sen börjar han sjunga hur jobbigt det är. Han kanske sjunger en låt om Dynasty-turnén som han tyckte var fakt. Han vill gå därifrån och vara kokainhög. Eller Psycho Circus-turnén, att den ska ta slut. Han vill lämna skiten. Det vet vi inte, men jag får så att man får viba till ett annat band. Jag skulle nog säga Stray Cats.
Om ni kommer ihåg. Just det. Och han som spelar med stora... Rockabilly. Ja, rockabilly-toner. Jag får den känslan. Inte country. Jag får mer rockabilly-känsla. Ja, det kan nog stämma. Och Stray Cats. Och de sjunger på det här sättet och spelar. Så att det är de vibbarna får jag. Så att jag skulle nog säga helt okej. I medel där. Så att det är ingenting som jag kommer stäva efter att nu måste jag lyssna på Rubbernecking. Det kan jag inte säga, men spelas den så kanske jag diggar med i alla fall. Och tänker på hur han hatade Dynasty-turnén, den där jäkeln, och ville hem istället. Och sånt här. Så att det är vad jag ser. Och vad tycker Bernt då? Han älskar Rubbernecking. Jag sitter här och tittar på låtar som heter Rubbernecking. För det första, det är ett jävligt kul ord, måste jag säga. Ja. Och det gör liksom att om jag kunde sjunga, jag skulle sjunga Rubbernecking och så gärna med lite Elvis-stil. Därför att det är så jävla kul ord. Det smakar gott när man säger det eller man sjunger det. Och så tyckte jag att det var lite tuffi och nej, men den här, för att citera Marko Rovinen, den här var helt okej. Helt okej. Ja. Och så gillar jag ordet Rubbernecking. Det kan gå omkring och sjunga på. Har du associationer någonting som du kommer använda här när du ska på dina Tinder-dejter här? Där så att ja, det är bra på Rubbernecking. Nej, men det är så här, Marco. Ni som tittade på Bandjournalen förra söndagen och tittade på din gamla vän där, Mr. Lordi. Ja. Och jag var så imponerad över den otroliga fåtölj de hade byggt till honom. Alla andra hade små fåtöljer. Han hade världens fetaste fåtölj. Och full scenmundering, trots att han sitter i en extra stor fåtölj. Och så tänker jag på att där hade han inte sjungit om Rubbernecking utan Latex. Ja, då hade han sjungit om latex. Eller latex. Okej. Okay. Det är bara viktigt att Bernt tar med sig lite rubber. Om ja, det verkar Bernt gillar det på djupet. Ja. Så att det... Men om vänta, du ska Alexander... gå på djupet, ta med dig rubber. Ja. Men Alexander Johansson, han har ju lite häftigare än så i sin andra podd han är med i. För han sjunger om lite spandex heter den på slutet. Ja, så du menar här nita, läder och lite spandex? Ja. Jag tror att det är mycket spandex. Säger det mer om honom eller? Ja, om någon i alla fall. Vi får fråga om hans flickvän här nu. Hur är det med läder och nitar och spandex? Vem har spandexen? Ja, och vem har lite? Ja, det går vi inte in på här. Nu går vi in på bonusspåret här. Och det är Hard Rock Knockers. Den är inte på alla ställen. Jag har förstått. Det är nej, för den är bonusspår. Så jag vet, är den på LPn? Nej, så den är bara på CD. Så det är också så här. Jag förstår inte det där. Men är det någon som har grävt ner sig i den japanska utgåvan? För de brukar ju slänga på lite grann. Ja, då har de säkert med 12 stycken ytterligare demosar som vi inte har fått höra eller något sånt där. Men då är det här en ren hyllning till fansen och de gamla rockklubbarna i New York. Det är rått, opolerat, fungerat den perfekta slutpunkten för ett album som känns som ett sista tack. Det lät ju inte bra. Det stämmer inte alls. Men okej. Jag har en fråga till dig, Marco. För inte så länge sedan i den här programserien så hade vi en Ace-skiva som hette Anomaly. Och en fantastisk fin låt som hette Space Bear. Nu igen. Nu är han där igen. Och den fick jag fan inte recensera för att det var ett bonusspår. Och då undrar jag, i sann demokrati, Marko Rovinen, ska vi då recensera ett bonusspår? Nu citerar jag de gamla ledarna som fanns på 30- och 40-talet. Menar du 1928? Vi kör låten utan att besvara. Håller du på att krångla så skickar vi dig någonstans. Vilken tur, jag tror du skulle säga Sieg Heil. Det var ju bättre där du sa. Nej, det skulle jag aldrig säga. Vi skickar Bernt till på något ställe som man inte vill hamna på. Så att, ska vi spela låten på Bernt istället? Ja, om jag får lyssna på Space Bear sen så... Nej, nu kommer Hard Rock Knockers. Det är spännande. Det kan ju vara vad som helst det här.
Ja, det är såna här dörrhandtag, knockers. Det var ju spännande. Det här kan ju betyda massvis med saker, det här hard rock. Får jag ställa en fråga här? Det handlar om fysik. För att citera texten. I love double D's hanging down to on the floor. Denise. Ja, det ser rim också. Ja, men han är ju lite äldre nu så att... Ja. Så att de andra könet följer med och blir också lite äldre. Jag förstår inte riktigt det. Jo, men vi kan ju säga så här så att du förstår innan vi ska börja recensera att det här ordet kan ju betyda någonting. På engelska är det gammaldags slangord för kvinnobröst. Okej? Du snackar hard rock så betyder det att de är väldigt stenhårda kvinnobröst. Okej. Men hade vi nu haft med en skåning, nu har vi ingen skåning med, då hade det varit synonymt med ordet boppar. Ja, eller så kan man knacka på en dörr, en dörrknackare kan det också betyda. Han är knocker. Ja, den här som sitter på älderdörren, det är en sån. Får jag börja på den här? Sen kan det vara någonting inom verktyg för att använda inom gruvdrift. Sen får man tolka vad Peter Criss sjunger om. Jag tror att det var det första alternativet faktiskt, Bernt. Det finns en film som på svenska heter Det våras för Frankenstein. Eller på engelska Young Frankenstein. Och då säger Gene Wilder vid ett tillfälle: "Oh, look at those knockers." Och då svarar den kvinnliga huvudpersonen, Terry Garr: "Oh, thank you." Ja. Vad bra, det är nog till dem Peter Criss hänvisar till. Ja, men det var inte det. Men vem var det som skulle börja nu? Var det Daniel? Jag kan börja. Alltså, hard rock knockers. Hela låten handlar ju om hängpattar. Ja. Och det är ju ett märkligt val. Men det här är ju inte helt ovanligt för Peter Criss att avsluta en skiva med ett skämt. För hela låten är egentligen ett skämt. Om vi kollar på 94 års skiva så slutar han med en låt som heter Down on the Sun eller något sånt där. Och sen tror jag Beth kom efter det, men Down on the Sun. Och där i slutet, då drar han ner volymen på Peter Criss sång. Och sen sjunger han väldigt ingående i hur någon utför diverse orala tjänster på honom. Så att säga sexskämt genom sista versen då. Så att det är lite lustigt att han gör egentligen samma sak här. Det här är ju ett långt skämt om hängpattar. Och lite synd tycker jag att han skojar till det så friskt i den här låten. Jiggle, jiggle, det är ju liksom att de jiggle, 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 då får de så här. Och hur far de verbalt menar du? Att de åker från sida till sida? Nej, men alltså pattarna, jiggle, det är ju att de gungar omkring. De skakar liksom om, de härjar. Ja, det sjunger ju där då. Jiggle, jiggle. Ja. Så att, nej, jag tycker det är lite synd, för jag tycker det finns något i den här låten. Det här är en av de låtarna som har bäst groove, tycker jag, på hela skivan. Hard rock knockers. Alltså jag kommer ihåg den. Klassisk Peter Criss. Han klantar bort det lite grann med den här fjantiga texten om hängpattar. Jag tyckte han kunde ha gjort en riktig låt, men jag förstår att han verkar gilla att avsluta med något lite tokroligt. Ja, det är ett bonusspår, tänk på det. Och det är ett bonusspår. Så som ett bonusspår så passar det väl. Men jag tycker lite synd att det blir ett skämt. Utan det här är ju ett av de bästa grooven på skivan. Nästan i klass med, det är väl en bit ifrån, men på Let Me Rock You hade han ju There's Nothing. Nej, han hade ju... Men du har aldrig tänkt på att han sjunger han om kvinnobröst eller sina egna? Nej, det här är ju om någon bröst som han vill se, som någon annan har, så att det är inte hans egna. Han är ganska tajt. Men jag ville bara avsluta med att jag tycker att han närmar sig groovet som han hade på Bad Boys. Jättebra låt på Rock You, eller There's Nothing Better Than You som är på Out of Control. Han lyckas hitta ett groove så att det blir lite trallvänligt. Och den här låten är trallvänlig, men texten gör ju att det blir svårt att ta den seriöst. Den var pillade på den kanalen där. Okej, det var spännande. Ja. Johan, vad gillar han den här? Jag skrev en tydlig utfyllnadslåt som inte gav någonting. Jag gav den ett morrhår. Aj, nu igen. Du gillar alltså inte... Nej, han gillade inte när de var slappa och dåliga. Nej, jag tyckte att den här behövdes inte. Han ville ha hårda
Ja. Men då får väl jag säga att den är ju utfyllnad och det märks att det är ett bonusspår. Men som Daniel säger, det är ju vibbar från andra Peter Criss-låtar i den här. Det finns den. Och den kunde säkert ha blivit någonting bra, men de kanske inte kom på någonting vettigt med den här. Och så fastnade de i de här tuttsvängen och kom aldrig ur den här tuttsvängen riktigt i texten där. Och de finns ju som hårda och de finns som mjuka, så att tyvärr vart den väldigt platt den här låten till slut. Att det vart väldigt hängigt och svajigt. Och ett bonusspår. Jag förstår det. Det är lite lättmjölk blandat en klick mellanmjölk, men det styr inte till någonstans överhuvudtaget. Så att Bernt får säga vad han tycker här nu. Nu kommer hyllningarna här nu. Alltså jag vet fan inte. Men jag uppskattar väldigt mycket Daniels tankar kring den här låten. Och det är ju det här med, hur fan ska jag säga det här nu då? Om man gör en skämtlåt som ska vara med glimten i ögat och sånt där, då är det väl en sak, och då ska alla vara med på det. Men om det handlar om de här knockers som finns på dörrar, ja, men då är det jättebra att han tycker om att de är jättestora och att de gungar lite grann när man... De hänger långt ner så att de är lätta att knacka. Ja. Precis. Så man sitter lyft på armen, det är ju pensionärsvänligt. Och sen tänker jag på det som jag sa ifrån Young Frankenstein. Look at those knockers. Så du gillar den här lite i alla fall då? Är det först nu du förstår det skämtet, Bernt, eller? Ja, för jag bara tänkte att han var jag tyckte bara att han var sexistisk. Det här kanske blir någon dörrgrejen där. Ja. Du kan ju göra en t-shirt där, Bernt like hard rock knockers. Det skulle vara kontroversiellt det där, om du går omkring med en sån där grej. Och speciellt på min nya arbetsplats så hade det varit. Ja, du kan ha den på arbetsplatsen och på dina kommunmöten där. Det skulle bli intressant. Då kommer du med i tidningen för en gångs skull och får dina 15 sekunder utav fame i sådana där. Ja. Vi avslutar där. Det var sista låten på skivan och då kommer vi till den här delen som Daniel tycker om alltid. Den här, hur står sig den här plattan mot de andra gubbarnas soloverk? Vad ställer ni oss den här? Ska jag börja? Om vi börjar med Peter Criss först allihopa där och har ett samtal om det. Vad ställer ni den här? Jag skulle säga att det är inte en 78, det är inte en Out of Control och inte en Let Me Rock You. Men den kan komma där efter, gott och väl, tycker jag. Jag skulle nog lägga den faktiskt just under den här från 94, men ganska jämnt med den. Ja, alltså jag tycker Out of Control är bästa, Let Me Rock You 2. Ja, hans soloskiva från 78, om vi räknar med den. Men den ska vi inte räkna med helst. Men sen tycker jag att den är från 94, jag lyssnar faktiskt på den här om dagen igen och den är inte så jäkla dum egentligen. Jaha, oj. Och jag tycker den här skivan inte heller är så jäkla dum, men jag har inte riktigt lyssnat in mig på den. Det som skiljer då från 94 och den här, det är ju faktiskt sången. Alltså, jag vet inte, vi har inte sagt det så mycket nu när vi har lyssnat på den här skivan, men han har ju tappat någonting i den. Raspigheten är ju nästan bortblåst. Faktum är att bästa raspigheten som jag hörde, det var ju på den här Hard Rock Knockers när han vrålade i slutet. I just gotta see them, baby! Och då är frågan om det är dörrhandtagen eller tuttarna, jag vet inte. Men i alla fall, där hör jag lite vrålet, men annars så är ju det jag saknar på den här skivan så mycket. Och det fanns ju på alla tidigare, jag vet inte, den där eländet från 2007. Nej, den fanns inte. Där var det kanske inte med så mycket, men den här från 94 sjunger han ju skitbra. Så att jag tror att jag skulle lägga den just under 94. Före 2007-skivan där då. Ja, den är ju sist. Hur vi än vrider och vänder på den så kommer det nog alltid vara sista. Vad skulle Johan och Bernt lägga den? Vad säger ni? Ja, jag säger väl ungefär som Daniel. Den hamnar väl där strax under Cat One. All for One är väl den sämsta skivan han har gjort. Det finns ingenting som drar i den. Och sånt. Hur med Bernt? Du vill ju nästan ha med All for One till din öde ö.
Tar du med dig den här? Nej, men jag har så svårt för sånt här. Hur sätter jag den här i relation till andra och så vidare? Men hur kan du ha så svårt för det? Får jag bara fråga, du är Vill du vara kompis med alla, Bernt? Du måste säga lite. Du är ju politiker. Har du svårt att ta beslut där också? Kommunister, nej. lika. Nej, men det är ju som så här det handlar ju om att först så har man ju, eller vi ska säga så här. Ja, du har svårt att ta beslut, för du kan inte svara enkelt på ja eller nej. Utan en lång hierarki med svar och för att du ska kunna komma undan ja och nej svaret. Han är politiker, han kan ja och nej. Ja eller nej? Ja. Jaha, bra. Då vet vi. Du är likadan. Okej. Du måste ju kunna ge något betyg, Bernt. Jo, men jag säger som så här. Och nu ska vi dra en jämförelse mellan KISS och det partiet som jag representerar. Ja. För det första så måste du ha en uppfattning om KISS. Vilka är de? Ja, det är Peter Criss vi pratar om, inte KISS. Ja, men vänta. Ja. Och vad de står för och hela den biten. Sen så har det varit personer som har gått in och ut i bandet. Ja. Och då har man ju en uppfattning med sig om det. Och sen så ska man till slut hålla på och sätta de här i någon jävla rangordning. Fy fan, det vill jag inte. Varför då? Ja, medan i politiken så är det som så att då är vi en grupp som diskuterar ungefär som vi gör just nu. Och sen så bestämmer vi att den här skivan den är på det här viset. Och då har vi röstat och då är vi alla överens. I den här gruppen, när svarar du när du tycker? Jag är nog lite avvaktande skulle jag vilja säga. För att jag börjar misstänka. Jag säger så här, jag skulle vara den, om du hade varit på mina styrelsemöten i vår bostadsförmedling, rättsförening. Då skulle jag upp mig. Nej, då hade jag lärt mig att Bernt ska börja och säga vad han tycker. Det är straffet jag brukar ge till de människor som är veliga och är ute på hal is och aldrig vågar ta beslut. Ja, men det är samma i ett arbetslag bland lärare. Ja. Exakt så där brukar jag tänka också. Och vet vad som händer då, Bernt? Då brukar de lämna styrelsen efter ett år. Nej, men så illa ska vi inte ha. Jo, men det brukar bli det för att vissa har väldigt obekvämt att ta ett beslut. Och det är lite synd, Bernt, för att jag sitter och tänker dig, om man tar det lite längre perspektiv. Hur ska du gå och göra när du går på dina Tinder-dejter? Ska du sitta och förklara för henne alla dina kvinnor du har haft och inte säga att de var det eller det och sen ska du ta reda på hennes män och oj, det kommer bli jättekomplicerat. Marco, så här är det. När det gäller kvinnor på en dejt. Herregud, där kommer jag få äta upp. Det är på det här viset. Det är på det här viset att först så kanske man skriver lite grann till varann. Och så tänker man att den här personen skriver lite intressanta saker. Det här tycker jag är trevligt. Och så kanske man ringer till varandra och så kommer man på, fan vad hon var trevlig. Och sen så träffas man och då händer det en av två saker. Antingen att det är iskallt, nej tack, vi ska inget ha. Och har man tur så avslutar man fikat och sen går man hem. Och så tänker man hur gör du då i den här situationen när det kommer, vad tycker du om mig? Oj, jag kan nog inte svara på det. Då säger han, jag gillar hard rock knockers. Ja, det kan du börja använda. Då har du halva inne. Ja, nej, men då säger jag som så här att jag måste gå hem och diskutera det här i min grupp. Ja, jag misstänkte det. Så vi kommer inte få någon svar vad Bernt rankar här. Men vad rankar ni den om ni jämför med de andra sologubbarna, Ace och Jeans? Ja. Jag skulle nog säga att den här plattan hamnar i kategori med Gene Simmons lite. De påminner lite om varandra, att det finns höjdpunkter samt som det finns väldigt låga dalar. Som men man du kan har väl säga. Gene Simmons halvhögt i din lista, har du inte det? Ja, den är halvhögt, men jag jämför de här lika, för det här är inte Vinnie Vincent. De påminner om varandra på det sättet tycker jag. Så att jag skulle ranka där. Det är ingen Ace Frehley 87. Det är det inte. Nej. Det är inte Live to Win med Paul Stanley, fast jag inte gillar den så här jättemycket, men det är inte den klassen heller. Vad har vi mer? Då har vi Vinnie Vincent-skivorna. Ja, men de är svåra fortfarande. Det finns någon låt jag kan lyssna med, men de här
gitarrmanglandet, det är jävla svårt alltså. Och hans texter har ju du förstört då när du har börjat berätta vad han sjunger om. Och så hör man de där orden, då blir det väldigt konstigt. Ja, alltså, det hade inte jag förstått själv förrän vi lyssnade om på skivorna. Ja, det är det jag menar. Du hittade för mycket. Det är ungefär som Bernt började berätta om Inga och allt möjligt för Wicked Lester. Och då var det lite konstigt allt det här. Det var väldigt svårt att få bort i huvudet. Vänta, var det konstigt i byxan eller vart var det? Nej, det var konstigt i huvudet. Ingenting i byxan. Det hände inte. Vad sätter Johan den här bland de andra Kiss-gubbarnas soloskivor? Då får du inte ta med de 78. För de heter Kiss och Ace Frehley. Nej, men jag säger väl, det här är väl på Stand Live to Win är nummer 1. Oj! Ja, men det är klart. Det hade jag gissat. Ja. Den har inte vi tagit an ännu en gång. Ace Frehley's Comet, första skivan är nummer 2. Ace Frehley's skiva nummer 2, Frehley's Comet, vad heter den då? Second Sighting. Ja, just det. Oj. Så hela Johan. Ja, just det. Johan gillade ju sångaren, har jag för mig. Ja, Todd Howard. Ja. Men jag säger det, nummer 4. Ja, du rankar den bättre än... Ja, men de här Out of Control och det måste väl vara bättre högre upp? Ja, nej, faktiskt. Jag tycker att den här är faktiskt snabbt bättre. Så har det ju inte låtit när du har recenserat här nu. Nej, men jag har lyssnat mycket på den här skivan och jag förstår lite grann vad Peter vill göra. Eller så säger jag så här att 4:e plats delar Peter Criss den här senaste plattan med Out of Control. Okej. Då förstår vi. Du rankar den rätt så högt ändå. Ja, nej, men absolut. Men jag säger att Paul Stanley's Live to Win är bäst. Och... den har vi inte kommit till i High och Hell. Jo, den har vi redan kört, men den har Marco glömt. Har vi kört den? Ja, den har kört Ace Frehley. Jag har inget minne av den skivan. Men 4:e plats. Är du säker på det? Ja. Med Out of Control. Fy fan. Vad genant. Måste vi klippa bort det. Ja, nej, det där ska vara kvar. Det ska vara kvar. Nej, men bra platta tycker jag rent alltså generellt så är jag imponerad av en 80-åring som faktiskt... Men då går vi till nästa fråga, för vi frågar inte Bernt vad han placerar skivan överhuvudtaget, för att han kommer inte våga säga någonting rakryggat. Ja, nej, men jag placerar den ungefär där. Där som... Ja. Som Johan placerade den. Han vill bara Fy fan vad... Du måste skicka dig på terapi, Bernt. Det här låter som det. Men vi säger vad andra tyckte. Den har ju tagits emot väldigt positivt, de få som har lyssnat på den. Så har jag sett väldigt positiva uttryck utav fans som har gillat den. Och med har gillat den, så att det har varit väldigt... höjd. Är det för att han är gammal och man har blivit förvånad att han kunde sjunga fortfarande? Jag tror det. Marco, jag tror jag har ett svar till dig. Ja. Nu ska du få ett svar. Det här är direkt från hjärtat. Om du hade ställt den här frågan till mig, hade du köpt skivan? Och då säger jag absolut. Japp. Du hade gjort det? Ja. Hade du köpt skivan om du inte visste vem Peter Criss var? Jag köper ju inte skivor som jag inte vet vad det är. Jo, vänta. Nej, då hade du absolut inte köpt den. Jag köper skivor i stora påsar. Ja, just det gör jag. Men det är en annan sak. Oj. Men det här är ju ordinarie pris. Nej, men jag hade köpt den faktiskt. Det kan jag säga. Men det är ju för att det är Kiss-relaterat. Hade det inte varit Kiss-relaterat, då tror inte jag att någon av oss hade pratat om den här skivan faktiskt. Men jag tror generellt att Kiss-fansen är bara glada att få ny musik. Jag tror inte det spelar roll vem i Kiss-familjen som släpper någonting. De är på det som fluger på skit alltså, eftersom det bara kommer någonting nytt. Sen om man gillar det eller inte, det är inte det viktigaste, utan det är att det kommer någonting. Ja, men jag tror att det är det som många... Men då hoppar vi till sista delen här nästan. Arvet, vad kommer det här lämna för eftervärlden? Är det här vårt Catmans testamente? Han säger själv att han ska prata ut den till. Jag tror det, han själv säger att han ska ut den till.
Ja, det får inte ta 18 år till. Nej, men då blir det otroligt i sådana fall. Men vänta, Mel Brooks är 99. Ja, men han har andra gener. Han har inga italienska gener och sånt här. Så att, han har judisk påbrå. Ja. Det har han. Och det kan man vara utan att det är någon fara. Nej, det får han vara. Och han är ju han tar väldigt mycket hand om sig och jag tror att man lever länge om man har ett roligt liv. Det tror jag är positivt. Man skrattar många gånger, vet du. Så att han har skrattat mycket i sitt liv, kan jag tänka. Men den här 80-åringen, han har ju levererat ett album som vi inte trodde att han skulle leverera i alla fall. Inte efter förra grejen som kom där. Det här trodde inte någon utav oss att det kunde skaka fram det här skivan. Nej, men jag tycker det är ändå rätt kul. Alltså, det är ju bättre än vad jag trodde. Och det finns Peter Criss stämpel lite här och där. Det känns inte som att han bara gått in och lagt en sång, utan det är tydligt att han har trummat på skivan väldigt mycket. Och det är också tydligt att han har varit petat lite i texterna, för man känner igen en del teman från hans tidigare skivor. Lite bitterhet, det glömde jag nämna, för han hade någon låt där han sa det också. Och så den här formen med en skojfrisk låt i slutet. Så han har nog varit inblandad så mycket som man kan. Sen är det klart att han har haft mycket assistans. Han har lagt till lite textrader här. Ja, det tror jag. Knockers var viktigt. Men vi kan väl säga att gubben lever i alla fall. Och vi kommer ju tyvärr inte se honom på någon turné, men han kan ju kanske spela någon låt på den här klubben han brukar åka till. Ja, det tycker jag. Det kan man ju hoppas på, att han skulle kunna leverera de här höjdpunkterna från skivan. Mer Paul Shaffer och band. Det skulle vara lite häftigt att se honom faktiskt. Och jag skulle inte kräva att han spelar trummor. Koncentrera dig på sången och gör det bästa du kan i sådana fall där. Ja. Så det skulle vara häftigt. Men där har du ju direkt folk som säger, han ska ut på turné. Nej, det kommer inte hända. Han vill inte åka någonstans längre. Men är det någon som säger det fortfarande? Jag tror inte det. Nej. Vi får åka till New York, Bernt. Vi får åka till New York. Men Daniel, du vet ju att du som insyltade i Kiss FAQ, ni har ju en sån här ett forum som man kan skriva saker i. Och gå in och titta där ska du få se. Okay. Jag så önskar de att han ska på turné nu. Och stackars Kattman. Det kommer han ju, då får han ju skriva ett riktigt testament innan han åker iväg på den där turnén, tror jag faktiskt. Så kan det vara. Jag tycker vi stänger butiken där på den här skivan nu. Och vad har vi kommit fram till? Vi har fått med tuttar. Vi har fått med jazz. Vi har fått med Stray Cats till och med, Hurricanes och andra storheter som jag har nämnt. John Fives, Vincent-influencer på vissa låtar. Det kanske inte skulle ha varit med. Lite tufft tycker jag. Ja, och Mupparna har nämnts till och med i det här, och det tyckte inte Daniel i den låten. Så att ni som hör på slutet får gå tillbaka och lyssna när jag tycker Muppar, och Daniel hyllar Mupparna till och med då. Tycker att det är fruktansvärt. Jag har alltid gillat Mupparna. Ja, så han hyllar den kören. Och Johan Wallin hade både väldigt högt och väldigt lågt i den här skivan. Ja, han gillar absolut inte skämt, så Johan Wallin är en torrboll. Ja. Ja, så att du får skärpa det där. Och Bernt har vi tagit reda på att han måste lära sig att våga säga vad han tycker lite oftare. Jaså. Men Marco tror inte att Bernts avhållsamhet från att tycka till har lite att göra med hans röda rötter, det här med att det ska vara lika för alla. Alla ska ha samma möjlighet, alla ska ha samma rättighet, det ska vara rättvist. Om jag inte tycker någonting så då är det ju ingen som hamnar i underläge eller överläge, då blir det lika för alla. Ja, men det stämmer inte med den ideologin heller, för att han har varit grön i fingrarna en gång i tiden. Och så bytte han för att han kom fram att han kan ju inte sköta sina blomkrukor ens en gång, så det var lika bra att byta parti. Och sen har vi den där snedsteget, eller vad man ska säga, 83 där, då klev han ju in på ett annat ställe. Det vet jag ingenting om. Den dörren stänger vi, och öppna inte hormonburken för Bernt igen. Vi vet aldrig vad som händer då och var vi kommer hitta Bernt nästa gång. Kanske i en ormgrop, eller jag vet inte, men vi hoppas att vi hoppas att du är i Nynäshamn. Vet du vad, Marco? Vet du vad vi kan prata om nästa gång? Nej. Min tid i Hare Krishna-rörelsen.
Jenny? Nej, men nu stänger nu. Jag har sagt, jag sa till min son och så kom jag fram och så sa jag så här, jag har gjort en väldigt billig EPA-analys på Bernt. Och jag kom fram till att han är en sökare. Därför hamnade han i garderoben för han sökte efter något mörker och så hamnade han där och så hamnade han hos hormonerna för att han trodde att han skulle få ligg och nu har han varit med i Hare Krishna också. Men Marco, en sökare hittar ju aldrig det den söker. Nej, det har jag märkt, Bernt. Och nu måste vi ta tag i vår vän Bernt. Ni som har bra tips, skriv på Encore. Var ska Bernt söka efter denna gång? Tyvärr, Malmskillnadsgatan har lagt ner så där kan du inte söka Bernt. Nej, usch. Nej, vad bra. Så att då tackar vi för podden och så önskar vi Peter Criss lycka till och vi ser fram emot hans nästa LP. Ja, tack. Tack. Så ha det så bra och hoppas ni gillade podden. Hej då!